Kameran är på plats. Våra... Vad ska vi kalla er? Vi kallar er debattörer... Det får ge sig. Det vet ni inte riktigt. Men välkomna till Café Planet och Ekocentrum. Jag heter Elinor Askman, jag jobbar på Studiefrämjandet. Och vi är värdar för Café Planet-kvällarna. Vi brukar ju ofta ha två parallella programpunkter här på Ekocentrum. Men idag var det en tidig föreläsning. Så det är bara TTIP som avhandlas. Hur många har inte varit här tidigare? Ja. Välkomna. Jag också. Du också? Ja. Ja. Det är som sagt varje onsdag under terminerna, ungefär från februari till april. Och september till november så är vi program. Så då är det bara att dyka upp. Klockan 6 börjar det vanligtvis. Och ja, handlar om hållbarhet på olika sätt. Och ikväll så arrangerar vi ihop med JAK-banken som ju jobbar med hållbar ekonomi. Jag vet inte om du vill säga någonting, Annika? Nej, alltså JAK-banken är ju en räntefri bank som dels är en vanlig helig bank och sen bygger på en folkrörelse som försöker i det lilla planet främja världen till en mer bättre plats där man hänsyn till människor och miljö och jordens förmåga istället för bara kapitalets. Mm. Det är många som har nollränta idag. Det är många som har nollränta idag. Ja, just det. Idag är alla. Till och med minus. Det är ju lite av andra orsaker. Tyvärr har inte vi minusränta. Nej. Ja, vi tänker idag att ni som är här kommer vara aktiva. Jag hoppas att ni har många vassa frågor. Det här är i alla fall, tänker jag, för mig en fråga som är så här: va? Vad betyder det här egentligen? Vad är det vi diskuterar? Vad är det som står i papperna? Vad är det som kommer hända? Vi har då alltså Olle Ludvigsson från Socialdemokraterna, EU-parlamentariker, som företräder något mer positiv linje. Absolut, till och med positiv än Socialdemokraterna. Ja. Ja, precis. Det är lite olika falanger i Socialdemokraterna i frågan. Och Lars Ygeland från Jordens Vänner som är lite mer skeptisk. Och vi tänker, väldigt kritisk. Väldigt kritisk, ja, men det är bra. Till och med mer kritisk än Jordens Vänner. Ja, det vet jag. Det är bra, det tar ytterkanterna i. Ja, men det blir spännande. Och vi tänker att vi börjar med att ni två får ge era syn på det här avtalet. Och ni kan ställa frågor lite grann under tiden, men vi tänker att vi kör en stor liksom, diskussion och frågestund efter de här inläggen. Så det kommer bli tid till det. Så skriv gärna ner liksom, tankar ni får och så här, så att vi får upp frågorna på bordet. Ska vi stänga av eller kommer ni använda? Stäng av det. Stäng av det. Bra. Men då tänker jag att jag lämnar ordet till Lars. Ja. Då får du börja. Ja, kul att vara i Göteborg. Kom direkt från fjällen, där var det kallt men här var det varmt. Skönt. Det är alltid gott i Göteborg. Så. Ja. Jag är ju aktiv sedan väldigt lång tid i miljörörelsen, i olika organisationer, men framförallt då inom Jordens Vänner, som är en ganska liten organisation i Sverige, 3000 medlemmar, men som är en väldigt stor organisation globalt, som finns i 77 länder runt om i världen. Friends of the Earth International, som startades en gång i tiden i Stockholm samman med FNs miljökonferens 72. Då styrdes den väldigt mycket av amerikaner och svenskar och holländare och sånt. Men nu är det en verklig folkrörelse med väldigt många grupper i Latinamerika, Afrika, Asien. Så jag kan säga kraften i miljörörelsen Friends of the Earth kommer väldigt mycket från rörelserna i syd. Jag var nere på det globala årsmötet för Friends of the Earth nere på Sri Lanka i oktober. En fantastisk upplevelse att träffa miljöaktiva från hela världen då. Och då så
gick de på mig lite grann där och sa att vad gör ni egentligen mot TTIP eller TTIP? Är ni medvetna om vad som håller på att hända och hur det kan påverka hela världen? Och jag, nog för att jag har varit lite grann intresserad av handelsfrågor och sådär, men jag kunde inte mycket om det, så jag blev lite ställd där. Så att jag har ju åkt hem och försökt läsa på nu under det här halvåret och blivit ganska bestört över det som har kommit ut om de här förhandlingarna. Och jag ska nämna tre delar här nu lite kort, sen får vi ju diskutera som vi är kritiska mot då, när det gäller det här avtalet. Det första det är ju om demokratifrågan, och det var det som de här folkrörelserna från Latinamerika framförallt gick på mig om. För det är så att nu är det en väldigt folklig mobilisering i Latinamerika, både på folkrörelsenivå och parlamentariskt, där de här länderna försöker skapa någonting ungefär det som socialdemokratin försökte och jobbade med i Sverige på 30, 40, 50-talet. Skapa någon form av folkhem i de här länderna. Och försöker balansera de stora multinationella företagens makt på något sätt genom en fungerande demokrati där. Och då så ser de att de här globala handelsavtalen används ju väldigt mycket för att stärka företagens makt kontra den demokratiska strukturerna i de här länderna. Och framförallt de här investeringsdomstolarna som man bland annat föreslår, ISDS som man föreslår i TTIP, där då företag ska kunna stämma nationer för att de exproprierar eller för att de lagstiftar om saker som bolag då kan uppfatta som att man, det försämrar deras vinstmöjligheter. Och det är så att det var redan för 20 år sedan fanns det ett förslag, MAI-avtalet, som hade ett globalt avtal inom GATT där man ville införa sån här. Och då blev det ju en proteststorm över världen och det skrotades då. Men sen har man lagt in det i bilaterala avtal mellan länder istället. Så det finns många såna här avtal runt om i världen där man har lagt in en möjlighet för länder att, för företag att stämma nationer då. Det finns en hel del sådana. I början så sades det att det var ren expropriering, alltså förstatligande och sånt. Men det har av många bolag tagits som intäkt, framförallt de sista 5 åren, för att också stämma nationer för i ärenden där det handlar om att de ser sina vinstmöjligheter försämrade. Och ni kanske har hört om exemplen att Philip Morris till exempel har stämt Australien för att de ska ha varningstexter på cigarettpaket. Vattenfall i Sverige har ju stämt Tyskland för att de har beslutat att avveckla kärnkraften. Det finns många sådana här exempel nu. Och det har verkligen ökat de sista åren mycket kraftigt det här. Och bolagen försöker alltså ta mer makt kontra de demokratiskt valda regeringarna. Det sägs ibland, ja men det finns så många sådana här avtal. Ja, det har kommit många sådana, men de används mycket mer aktivt idag. Och många latinamerikanska regeringar, de är trötta på det här. Det fanns redan med NAFTA, avtalet med USA. De har sett konsekvenserna av detta och de vill bli av med det här. De tycker att vi ska sluta med den här typen av investeringsavtal. Men om det går igenom med EU och USA, som är de största ekonomierna i världen, så blir det stilbildande för hela världen. Så då kommer det bli jättesvårt att rulla tillbaka den här företagsmakten som håller på att breda. Så därför är vi väldigt kritiska mot det här med den här investeringsdomstolarna. Vi kan komma tillbaka till det senare. Men även om den skulle tas bort, vilket vi får se om det blir, så finns det ju dilemman med det här avtalet. För det handlar inte i första hand om att sänka tullar. Det kan man ju fortsätta att diskutera, sänka tullar. Men tullarna är ganska låga mellan USA och EU. Utan det handlar om att ta bort de här icke-tariffära handelshinder. Och det handlar ju väldigt mycket om att man då har olika lagstiftning, olika system i EU och USA. Och då ska man harmonisera det på något sätt. Då. Och då finns det ju väldigt många farhågor där. Bara några exempel så är det ju då när det gäller kemikalier. Vi har kämpat jättehårt i 25 år för att få en kemikalielagstiftning i EU som är i och för sig urvattnad. Men där det ändå finns mer än 1000 förbjudna ämnen.
Och jag såg en siffra att det är motsvarande i USA, det är 10-tal ämnen av dem som är förbjudna i USA. Så att hur man ska få ihop en harmonisering där utan att vi får mer kemikalier i leksaker och i mat och så, det är för mig väldigt svårt att förstå. Det finns 82 bekämpningsmedel som är förbjudna i EU, som är tillåtna i USA till exempel. Vi har djuruppfödning med hormoner och antibiotika. I Sverige har vi ungefär 10% av djuren som behandlas med antibiotika. I USA så behandlas 80% av djuren i köttuppfödning med antibiotika för att de ska växa snabbare. De amerikanska bönderna har legat på stenhårt mot EU i 15 år att ta bort de här reglerna i EU. Alltså att man får in kött, djur som är producerade med hormoner och antibiotika behandling i uppfödningen. Och hittills har EU stått emot. Men här finns det väldigt starka lobbyister i USA som vill ha in detta nu. En harmonisering, att få in de här produkterna på den europeiska marknaden. Och det finns genetiskt manipulerade, genetiskt modifierade produkterna. Där det är märkningstvång i EU, och EU är väldigt restriktiva. Och det är väldigt utbrett i USA. Och amerikanska bönderna vill ha in det här på den europeiska marknaden. Så att det här är bara några exempel. Det finns dessutom detta med närproducerad mat. Och när jag är ute och föreläser och pratar inför till exempel inför valet och så är det överallt i bygderna nu i Sverige så ropar man efter närproducerad mat. Och så är det också i USA, alltså buy local, det är en stor rörelse i USA. Och detta är något som både EU-kommissionen och amerikanska delegationen som gör det, de är absolut emot detta med buy local. Det är ett handelshinder. Och här alltså står inte USA EU mot varann, utan det står intressen, industri, livsmedelsindustriintressen mot den lokala producenten. Och framförallt handlar det då om den kommunala, skolor, daghem, andra ska få säga att man vill köpa lokalt. Det anses som ett handelshinder i den här typen av förhandlingar. Det är det. Jag kan återkomma till det. Men den tredje då delen som vi är kritiska, det är ju egentligen då en större diskussion om vad det är för samhälle vi vill ha, vilken utvecklingsmodell vi vill ha, vad är det världen behöver idag? Är det att mer och mer varor ska fraktas mellan kontinenterna när vi har en klimatkris och så vidare? Eller är det en annan utveckling som vi behöver då? Och där är det ju så att vi skulle vilja se egentligen en allians med arbetarrörelse, miljörörelse, andra folkrörelser som jobbar för att mer demokrati och mindre kortsiktiga vinstintressen. Men tyvärr har vi ju sett de sista 30 åren i den nyliberala andan att det är de som driver de kortsiktiga vinstintressena som har tagit mark både i EU och på världsarenan då. Och det där skulle vi ju vilja ha egentligen ett folkrörelsesamarbete för att stävja det. Det betyder inte att avskaffa kapitalismen, men att tygla de kortsiktiga spekulationerna. Och det är något som vi också vill ha med i den här diskussionen. Och i det också ingår det att det kanske finns vissa delar som vi skulle lämna utanför den globala spekulationsmarknaden. Du kanske, Olle, kommer prata om Volvo-bilar och sånt där. Den typen av varor kanske vi kan handla, och datorer och sånt. Men det finns ju en diskussion om vi ska till exempel ha en global handel med livsmedel, med mat. Där de latinamerikanska rörelserna driver väldigt mycket detta med matsäkerhet, matsuveränitet. Mat ska inte vara en handelsvara som det spekuleras med. Utan mat ska vara en mänsklig rättighet. Och då kan vi också komma ihåg att sen EU-inträdet så har den svenska självförsörjningsgraden sjunkit snabbast av alla europeiska länder. Så att vi, från ungefär 50% självförsörjningsgrad, 80% ner till 50%. Det innebär enligt aktuella studier att maten i Sverige räcker 3 dagar. Om vi ställs inför någon global kris, att vi inte får olja, att inte bilarna kan rulla. 3 dagar, sen finns det de som säger att det kanske inte stämmer, det kanske är 12 dagar. Men vi har väldigt låg självförsörjningsgrad på livsmedel i Sverige. Och hela den här typen av frihandelsavtal handlar ännu mer om att den som gör det billigast någonstans i världen, de ska producera och skicka. Vi ska inte tänka på det här med självförsörjningsgrad.
det är som ett handelshinder. Så att, det är också en tredje diskussion. Sen behöver man inte hålla med oss om det, att ha ett helt annorlunda ekonomiskt system och annorlunda utveckling, för att säga nej till, till TTIP. Det kan vi säga nej till ändå. Men ska vi gå samman och hitta globala lösningar, så är det fel personer som håller på att förhandla om det här, och det är fel utgångspunkter i de här förhandlingarna. Och ska vi ha globala samarbeten, då ska det vara andra personer som sitter tillsammans och pratar om vilken utveckling vi ska ha. Ja, tack. Ja, Olle Ludvigsson heter jag och har suttit i parlamentet sedan 2009. Har en lång bakgrund på Volvo, jobbat fackligt under många år, ordförande på Volvo Verkstadsklubb i Göteborg i 18 år. Och började intressera mig för fack eller kom in i Verkstadsklubbens styrelse 1981 och blev viceordförande 84 och ordförande 91 och han var ute 2009. Har varit ordförande någonting så kallat för European Works Council, alltså där du har möjlighet att inom EU träffa dina kompisar eller fackföreningar i de olika länderna. Och det är någonting som då har fungerat via en lagstiftning i EU, då kan man konstatera då att det är. Har också suttit med AB Volvos styrelse i 21 år som 26 år som löntagarrepresentant. Har en ganska god bild av hur man fattar beslut och hur besluten tas då. Suttit med IF Metalls förbundsstyrelse i många år, suttit med förhandlingsdelegation och förhandlat löner, alltså förhandlat väldigt mycket i mitt liv. Började jobba som 15-åring på linerna på personvagnar och innan jag då blev fackligt aktiv. Det jobbade jag i flera år innan jag faktiskt då bytte om och gick in i det fackliga. Först på bara en timbasis och senare då som fulltidare från 1981. Vad jag kan förstå så kommer vi få en debatt. Och det är väl inte helt fel. Jag måste säga så här att jag tycker att det är bra att vi har en debatt och diskussion runt omkring den här typen av avtal. Vi har idag 1300 avtal i Europa som EU har. Och vi själva har väl 67 eller 68 någonting, varav 65, 64, 65 utav dem innehåller ISDS. Tyskarna var de första som tecknade ISDS ett avtal. Och vad är ISDS? Det är investeringsskyddsmekanismen. Mm. Ursäkta, man använder alldeles för mycket kopplingar idag, eller förkortningar. Och alltså det är inte som så här att det här är någonting nytt. Jag skulle vilja säga så här, det här handelsavtalet med USA är det enda avtalet, mig vetligen, som debatteras så offentligt som det gör. Man ska inte då heller glömma av beslutsprocessen. Det är 28 parlament som ska fatta beslut i Europa. Det är lite beroende på hur lagstiftningen ser ut i olika länder, men de absolut flesta ska det gå igenom nationella parlament. Det ska också fattas beslut i 28 regeringar. Och parlamentet ska i slutändan säga ja eller nej till avtalet. Jag måste väl ändå säga så att jag är för handelsavtal. Jag har en positiv syn på handelsavtal. Men jag fattar inte mitt slutgiltiga beslut förrän jag har sett avtalstexterna. Och det tror jag är väldigt viktigt att göra. Att ta hela den diskussionen som pågår idag för en intäkt på hur det kommer att se ut. Den är inte sann. Utan vi måste studera avtalstexterna som blir i det här avtalet. Jag kan väl säga så här, jag har aldrig varit med i ett enda avtal jag har tecknat. Jag kan säga att jag har inte varit nöjd med ett enda avtal i hela mitt liv. Jag fick inte som jag ville. En förhandling innebär att det är ett givande och tagande. Men på vissa punkter självklart kan man inte ge efter. Och det är också viktigt med att fundera över ett ja kommer att innebära någonting. Men glöm inte att ett nej kommer att göra det också. Vad får det för konsekvenser av ett nej? Vad händer? Vi lever i en allt globalare värld. Hur ser det ut här om när många av er som är yngre idag ska leva i den här världen? Nu är också en väldigt viktig del. Hur den ska se ut. Och det är självklart på det viset att man får ställa sig frågan, kommer världen att bli mer global eller mindre global? Jag är ganska övertygad om att vi kommer att se regioner, typ EU, typ USA,
typ Kina, Indien i Asien, men även Afrika i slutänden, som blir stora marknader. Och vi kommer inte ifrån, hur gärna vi ensin vill, att Sveriges välstånd hade aldrig kunnat byggas upp utan konkurrenskraftig industri. När det gäller Volvo till exempel, jag säger, tittar på Volvo lastvagnar. Utav över 100 000 lastbilar så säljer Volvo 3 000 på Sverigemarknaden. Fabrikerna är Volvo i Skövde, i Volvo i Göteborg, i Skövde, i Köping, i Umeå eller vad det ens är. Hade inte funnits till överhuvudtaget. Sen ska man inte glömma bort en sak till. Att det är faktiskt på det viset att när du tittar på den fabriken som jag har jobbat i och de flesta andra, så ger den också ett avspill för små och medelstora företag. Alltså vi brukar räkna att ungefär 3-4, på varje anställd på Volvo så är det 3-4 personer som omfattar, som är knutna till produktionen på Volvo. Inte bara till produktionen, men en väldigt stor del. Vet ni vilket det största IT-bolaget i Sverige är? Volvo Data, ja. Som till 80% servar Volvo. Alltså ett tjänsteföretag. När det gäller just det här så har det förändrats väldigt mycket. Så jag tror det är väldigt, väldigt viktigt att man, som jag sa innan, vi ska ha en diskussion, debatt. Jag gillar debatt och diskussion. För jag tycker, för den dagen man tror att man har allting rätt själv, då ska man sluta. Utan det gäller alltid att lyssna på andra för att se vad det får utgångspunkt ifrån. Och jag tror också då att det som då har hänt i den här diskussionen innebär att öppenheten i det här avtalet är mycket, mycket större än vad det har varit i något annat handelsavtal med egentligen. Det finns inte många handelsavtal som har diskuterats överhuvudtaget, utan de har slutits mellan stater eller som EU har haft. Vi hade ju CETA-avtalet som ligger på bordet, det är färdigförhandlat och klart. ISDS finns med där som en investeringsskyddsmekanism. Tittar vi på Europa idag så kan man konstatera en sak. Väldigt hög arbetslöshet. I vissa länder så är det över 50% eller över 20% arbetslöshet. Sverige ligger på en väldigt hög arbetslöshet också, på ungefär 8%. Men ungdomsarbetslösheten mätt inom EU-systemet ligger på 22-23% även i Sverige. Tittar vi i Grekland, Spanien och Portugal så ligger den över 50%. Vi satte ett mål 2009 om att vi skulle minska fattigdomen i Europa. Från 80 miljoner till 60, alltså med 20 miljoner fram till 2020. Och det är det precis att när man räknar fattigdomen så tar man medianinkomsten i ett land. Och har du under 60% så riskerar du fattigdom eller lever i fattigdom. Lite grann av det vi ser på våra egna gator idag i form av tiggeri är en bild av hur EU mår faktiskt. Och då får man ställa sig frågan, är det på det viset att vi måste ha igång maskineriet igen på ett sätt? Vi har alltså ingen tillväxt idag, ligger i princip på noll. Vi har ingen inflation överhuvudtaget, den ligger nästan på noll den också. Och då får man ställa sig frågan, fungerar det här i den typen av samhälle vi idag lever i? Så att när det gäller TTIP så tycker jag man då ska välja när man har sett avtalstexterna. Det är inte fel att argumentera och ha andra åsikter innan texterna skrivs under, för man kommer att påverka. Jag tror till exempel som ISDS, alltså investeringsskyddsmekanismen, kommer att förändras. Jag tror att den kommer att förändras även emot CETA-avtalet som det ser ut idag. Där vi alltså har en, där det kommer att vara en större öppenhet när det gäller ISDS. Men som, när du sitter som företag och ska investera, så ska vi inte glömma av en. Vi kan inte glömma av en sak. Vi kan tycka om det eller inte. De flesta företag, eller nästan alla företag, är gjorda för att göra vinst. De ska ha en avkastning på sitt eget kapital. Kan du förklara lite kort vad ISDS innebär? Investeringsskyddsmekanism, alltså det är att när ett företag vill komma in i ett annat land eller när du sluter ett handelsavtal,
För det första är det precis att de företagen som kommer till exempel ifrån Sverige och in i USA ska inte missgynnas mot den egna industrin. Men det finns också ett skydd för investeringarna. Alltså när du gör en investering så sätter du alltid en investering. De flesta investeringar är ingenting där du tjänar in pengarna på 2 veckor eller ett år. Utan för det mesta är det mycket längre period innan du börjar tjäna in pengarna. Och då får man ställa sig frågan, är det viktigt att företag investerar? Ja, i den värld vi lever i idag så är det viktigt att företag investerar. Och jag kan säga så här att jag har suttit i, som jag sa, jag har suttit i AB Volvos styrelse i många år. Och jag vet vilka diskussioner som kommer upp när du ska göra en investering. Det finns alltid ett mått av osäkerhet. Utöka inte den för mycket, för det är risken att du inte överhuvudtaget tar de där investeringarna som du skulle behöva göra. Både i Sverige men även på andra ställen. Sen skulle jag vilja säga så här att glöm inte av en sak. Utformning utav mycket, åtminstone den första parlamentsperioden, 5 åren som jag har suttit, har varit ett högerstyrt parlament. Som inte har samma idéer om hur samhället ska se ut som jag har. Glöm inte av att det är viktigt att gå och rösta. Så att vi faktiskt, om vi nu vill ha den världen som jag tror att jag kan hålla med om till stora delar. Va? Då är det faktiskt precis att vi får dit politiker. Som har den synen och den ideologin. Annars fungerar det inte. Sverige är ett av världens bästa länder att leva i. Vi har sett en tillbakagång det sista. Det är bara att konstatera det. Men vi har också ett ansvar som väljare att gå och rösta. 52% röstade till EU-parlamentsval. Det var visserligen en rejäl uppgång. Men det är fortfarande på det viset att det var alldeles för lite. Höginkomsttagare går och röstar. I mycket större högre grad än vad låginkomsttagare gör. Yngre har faktiskt valt att mer stanna hemma än många andra. När det gäller val. Och det kan man säga så är att vikten av ett EU som faktiskt fungerar. Där man också börjar bedöma ett EU. Parlamentarismen i EU som någonting som faktiskt också är viktigt för våran del och för våran framtid och för eran framtid som yngre är ju viktigt att vi får en vettig politik. Annars förändrar vi ingenting. Jag kan inte säga så här att vi hade inte suttit i den situationen i Europa idag som vi gör om vi hade haft en annan ledning. Därför att det har bara varit under 5 år nedskärningar. Inga satsningar överhuvudtaget. Och det tror jag är en väldigt viktig del. Sen då så att när det gäller investeringsskyddsmekanismen så är det ju också som säger att politiken fattar ju också beslut. Tittar vi på friskolor och privata skolor i Sverige så är det faktiskt politiskt fattade beslut. Som har gett ett utrymme för privata företag att komma in. Och det är ju en av de här olika delarna. Det är inte på det viset att handelsavtalet kommer till att kunna ändra lagar. Mig vetligen. Men om det är på det viset att du har gått in som företag under vissa förutsättningar och satsat pengar. Och sen så ändras de förutsättningarna väldigt kraftigt. Då kan du gå in och stämma en stat till exempel. Sen så togs det upp här då om både det här med Paul Mall, va? Och Vattenfall. Inte alls säkert att de vinner i domstolen. Jag vill se den här domstolen som idag är ganska hemlig bakom låsta dörrar faktiskt ska vara transparent och kunna visa vad de fattar för beslut. Vi ska dessutom veta vilka de är som sitter där. Och det är intentionen även ifrån de som idag sitter att faktiskt få tillstånd ett sådant. Man kan väl säga så här att om vi bara tittar på vårt eget land Sverige så utan handelsavtal så hade Sverige sett väldigt annorlunda ut. Väldigt annorlunda. Sverige är ett av världens mest exportberoende länder i förhållande till bruttonationalprodukten.
finns nästan inget land som exporterar så mycket som vi gör. Vi lever på utländska marknader. Det är det vi har kunnat byggt upp vår välfärd. Att vi har fått många anställningar och alltid levt med låg arbetslöshet i många år. Och det är viktigt då att man faktiskt hittar fram på den här vägen. Jag är positiv till ett handelsavtal. Men som sagt var, jag kommer att sätta mig ner och begrunda sluttexterna innan jag säger ja eller nej. Men också börja fundera över vad innebär ett ja? Men dessutom fundera över vad innebär ett nej? Jag tror inte att USA till exempel avslutar sina diskussioner med handelsavtal med andra regioner. Det finns allredan diskussioner till exempel med Asien i vissa delar. Och där har vi också en viktig del. Var hamnar vi i Europa om de andra går vidare? Var hamnar vi då? Och vi måste vara medvetna om, vi måste lyfta blicken och titta långsiktigt framåt. Det är som jag brukar säga, jag kan skita i hur det ser ut. Jag är i den åldern så att jag klarar mig. Men vi måste lyfta blicken och tänka på våra ungdomar. Att de både ska kunna leva i en miljömässig värld som är acceptabel och som bra att leva i. Men också kunna ha ett någorlunda gott liv. Och det tror jag är absolut viktigaste. Som sagt, jag är positiv till det. Men jag har kommit att titta på sluttexten. Tack Olle. Det blir lite längre än jag har trott faktiskt. Men det är så med politiker. Jag börjar prata. Så, ja. Jag tänker att jag släpper in er nästan en gång. Vad känner ni? Hur ser du på idag med någon ständig ekonomisk tillväxt? Hur det handlar om då, alltså att öka tillväxten både i USA och Europa? Ja. Vad till dig gjorde jag? Som jag ser idag så har vi inga andra val än att ha en tillväxt. Alltså tittar vi på Europa idag, ett av problemen, Europas problem med fattigdom som har ökat ifrån 80 miljoner till 120 miljoner. Det är en del där vi inte har haft en tillväxt. Vi har ingen inflation överhuvudtaget, vilket innebär att vi står still. Glöm inte av att vi lever i en global värld. Kan vi ändra alla andra länder till att börja jobba, alltså skippa det med tillväxten? Men vi måste göra den tillväxten på ett miljömässigt bra lösningar. Och det är faktiskt bevisat att det händer ganska mycket ute i världen där vi måste. Alltså vi måste ju komma ner under det 2-gradersmålet till exempel. Det är ju inga diskussioner om det. Om vi nu ska kunna ta ansvar för det som händer, hur ungdomarna ska leva framöver. Men vi kommer aldrig ner till de 2 graderna om vi inte hittar överenskommelser med de stora länderna ute i Europa. Att ta samma steg. Skulle jag säga så här att Europa är faktiskt en av de som är drivande när det gäller miljö idag. Och i förhållande till andra, vilket innebär att det behöver inte vara bra, va? Nej. Men i förhållande till andra. Och det tror jag... Nej, det räcker inte. Men det är ändå, vi lever i den här globala världen. Och det som jag säger ibland att jag kan ha hur bra miljö som helst på den lilla holmen jag bor med 600 invånare. Det hjälper inte för den globala uppvärmningen. Utan den globala uppvärmningen är någonting som vi gemensamt gör i världen. Och det måste faktiskt då de välutvecklade länderna ta större ansvar för det än de underutvecklade länderna. Vi måste ta steg åt rätt håll. Där vi alltså ser att vi börjar gå åt rätt håll. Är detta att ta steg åt rätt håll? Vad menar du? TTIP? Ja. Nu gick jag för det här. Jag bara reagerar. Jag tror Lars ska få kommentera här. Jag skulle vilja säga så här. Är det rätt steg att säga nej? Vad har det för konsekvenser? Ja, vi är reda på. Nej, det kan vi inte. Ska vi låta Lars komma in först? Ja, det var med tillväxt. Alltså det är ju lite lurigt det där. Ibland, man blandar ihop det med utveckling. Man vill inte att byar och hus och kvarter ska gro igen, att det ska ske en utveckling, att det ska bildas nya företag. Men evig ekonomisk tillväxt är ju dåligt för miljön och för planeten. Och det är inte heller nödvändigt för att ha en utveckling.
Men sen när det gäller TTIP har de ju själva räknat på Kommerskollegium här olika scenarier. Och då var det en tillväxt på 0,18%. Sen har de borgare regeringen, de tyckte det där blev för lite. Det blev för lite att visa upp för lite tillväxt. Så då tog de fram ett eget scenario där man avreglerar totalt. Alltså harmonisera totalt allting. Nu säger ju Cecilia Malmström, vi ska inte sänka några miljökrav på kemikalier. Vi ska inte ta in något hormonkött. Vi ska inte ta in något antibiotika. Vi ska inte det och det. Men om man gjort allt det, då har de räknat att då har man kommit fram till den där siffran 1700 kronor per svensk då, skulle man tjäna. Det är en tillväxt. Men det är också helt tokigt. 1700, får vi alla de där pengarna i fickan? Med den utvecklingsmodell vi har haft de sista 20 åren så har klyftorna ökat mest av alla OECD-länder i Sverige. Så det hamnar ju i fickorna hos några, verkligen inte hos alla. Så att det vi behöver tala om, det är inte det, tillväxt, tveksamt. Utveckling, absolut. Men fördelning är ju det vi behöver prata om i större utsträckning. Mm. Vänta lite, Olof, så tror jag vi släpper in... Jag skulle gärna vilja svara bara. Mm. Ja. Men du får känna. Om du håller dig typ några meningar, väldigt kort. Det är ju bara att konstatera det att Sverige förändrar inte världen på något sätt, utan vi måste leva i den värld som finns. Va? Det är ju det som är ett av problemen, och jag tror idag på att du måste ha tillväxt. Alltså det som minskad tillväxt har inneburit i Europa, och inte bara i Europa, en ökad fattigdom, en ökad arbetslöshet där människor slås ut. Vi ser, alltså många idag ser inte någon framtid längst fram, alltså något ljus i tunnel. Och det är klart, kan någon hitta på en annan modell? Jag menar, jag har inga problem med det. Om någon kan hitta på en annan modell som gör att vi kan leva ett bättre liv och minska fattigdomen och alltihopa det. Men glöm inte av att vi är 9 miljoner invånare i ett Europa som har 500 miljoner invånare. I USA 300 miljoner invånare. Alltså vi är en väldigt, väldigt liten. Vi styr inte hur det ser ut. Och sen är det faktiskt bredvid, ska vi komma in på det som du tycker och som jag också tycker att vi ska ta hand om varandra mer, va? Då gäller det att ändra politik. Absolut. För det är politiken som fattar beslut. Glöm aldrig det. När klubbslaget faller ner i Strasbourg så är det politikerna som fattar beslut ut efter sina egna värderingar. Och jag kan säga att det är många beslut som det har fattats ner i Bryssel som inte jag tycker om. Även i Sveriges riksdag. Det är faktiskt har sett en förändring åt fel håll. De senaste åren. Jag tänker att det kanske är någonting där med när vi pratar tillväxt, just att vi har likhet mellan välfärdsstat och tillväxt idag. Mm. Det är väl där som jag tänker att det kanske finns andra sätt att organisera en välfärdsstat än alltså de typer av skattebaser som har. Det håller jag med. Men jag säger så också. Säger du att, nej, men jag vill bara säga det. Kom fram med lösningen. Ja. Lägg fram lösningen är nog, som är möjlig. Ja, precis. Jag tror att det finns, det jobbas på det i de här mässorna. Skulle jag... Det är jättebra. Ja. Jag är öppen för alla förslag. Jag har sett Åby Lott och här har vi... Vi börjar här. Okej. Jag frågar mig ju, vem gynnas mest av det hela? För en problem kan ju vara, okej, större företag har vissa riktningar, de vill göra vinster på vissa sätt, de får dem också. Och så kan trickle a little bit down, maybe. Så de vinsterna, de kommer inte fördelas i samhället. Ungdomsarbetslöshet kommer inte förminskas för Volvo och få sälja mer bilar någonstans. Det kommer ju inte vara någon lösning. Så det betyder att vinsterna är lite tveksamma. Jag förstår att vi måste kanske ha handelsavtal, men alltså man säger så, okej, vi behöver sälja datorer och bilar, Sverige. Och Amerika vill sälja genmodifierad mat och det, de är större, vi måste vika oss. Och ska öppna våra marknader för inhumana, medicinsk farliga, ökologiskt farliga förhållanden, för vi måste. Och då glömmer vi bort att i Amerika, de kommer gå under. Vi kommer gå under om vi fortsätter på det viset, så vi måste ju ställa om i vilket fall som. Amerikanska bönder eller folk som har antibiotikaproblem,
de tjänar ingenting på det heller. De kommer inte tjäna på att Europa sänker standarderna för de ekologiska lösningar vi har. Så din deal, okej, vill ni tjäna lite pengar, då måste ni låta oss vara ohälsosamma eller oekologiska. Det måste man ju kunna ifrågasätta på etiska grunder. Alltså, varför ska vi skrapa på livsmedelsregler? För alltså, bönderna här kommer inte tjäna tillräckligt mycket för att överleva. De kommer tjäna tillräckligt mycket om vi ändrar matsystemet här i Sverige. Vad är din fråga? Min fråga är, finns undersökningar vem verkligen tjänar på det hela? Okay. Vi behöver inte bara köra frågor. Släpp in, låt dem låt kommentera vi först så ja, kan vi samla ihop lite frågor. Ja, jag blev väldigt nyfiken på det som du nämnde här med att skilja på livsmedelsproduktionen på mer lokal nivå, eller globalt, eller att man kanske försörjer sig själv mer på sådana mjuka varor, om man säger, kanske livsmedel och omsorg och sånt som har mer med livet att göra, tänker jag mig då. Att man kanske behåller det högteknologiska i en annan typ av produktion. Jag har själv haft de tankarna, men jag har inte hört dem utifrån innan här. Jag tänkte, kan du säga något mer om det, liksom, om den, hur de pågår och varifrån de idéerna styrar? Ja, men det är ju från Latinamerika väldigt mycket. Men Ja, det finns i Sverige. Vi kan återkomma. Ja, jag tänker just om vi pratar lösningar och framtid nu när vi håller på att passera polarsmålet. Det sitter mycket i krisen och det blir diskussion om vi kommer att kunna uppnå det. Och då en ett steg framåt. Ja, just det är om vi får att det hänger ihop. Vi kan ta en till fråga. Jag tycker att det skulle vara intressant att se lite mer hur resten av världen påverkas, om du pratar om Lars. För du pratar mycket om EU och Sverige, och eller liksom hur vi i första ska, hand, hur vi ska klara oss. Och då är det min globala värld, tycker jag. Hur de amerikanska företagen odlar ju kanske maten någon annanstans i världen. Någon drabbas ju av alla de här kemikalierna eller vad det nu kan vara. Så hur påverkar det här resten av världen? Det får du inte ta för många frågor på samma gång. Ska vi ta en till och sen så släpper vi in så här? Ja, nej, men jag tänkte på det här du sa om att till exempel tiggeriet som ses mycket mer ofta här i Sverige speglar hur Europa mår, och du pratade om hur bara klyftorna ökar. Och det här, alltså, vet vi att politiken som styr idag, makten som, ja, de som sitter vid makten idag är liksom, det är högerstyrt och det är nyliberalt och det är kapitalistiskt. Det är alltså konsekvensen av deras politik. Ska vi därför införa TTIP som är liksom en uppväxling av deras politik? Är det verkligen lösningen? Liksom, och du pratar om en ny modell som ska införas för att vi ska lösa de här problemen. Men den här modellen är ju bara ännu mer, en ännu större form av politiken som har fört oss till där vi sitter idag. Jag tycker inte att det är en smart lösning. Men det är inte så hållbart. Jag kan svara lite. Nej, men jag håller med om det. Men alltså, jag tror mycket på det du säger, för att jag tycker, det är inte så att vi vill stoppa handeln globalt eller så. Det finns ett intresse också av folkrörelser i olika länder att det ska vara en handel, att det ska vara ett utbyte och att människor ska träffas och så. Det finns det även i jordens vänners grupper runt om i världen och så. En rörlighet också bland människor och möjligheter att resa. Men däremot det här just att hålla på och frakta ganska enkla livsmedel mellan världsdelar när vi har den klimatkris vi har. Det är mycket, mycket stor tveksamhet i det. Ni vet ju de här, bara på min skola där mina barn går, de kommer ju djupfrysta pannkakor från England, så finns det något som vi kan... Jag är nyfiken på om den tanken är planterad utanför Latinamerika eller om det är väldigt nytt, eller du som har lite mer koll. Ja, det finns ju. Jag pratade med en ganska tung centerpartist som har suttit i riksdagen som sa att man borde ta sig en funderare på detta med hur vi ska se på matsäkerhet och matsuveränitet och självförsörjningsgrad. Mm. För det kan ju vara så att världen också kommer att bli ännu mer orolig framöver, och då är det väldigt olyckligt om man är helt beroende av en global handel med mat där det är bara stora företag som producerar. Men sen, jag tänkte säga en annan grej, och det har ju också, det är en sån här utvecklingsfråga också, men
Men vad det här, den här modellen handlar ju väldigt mycket om en fortsatt snabb strukturomvandling. Gigantiskt snabb strukturomvandling. Och det är klart att ett företag som Volvo som konkurrerar på den världsmarknaden måste hela tiden hänga med i denna strukturomvandling. Men man ska också vara medveten att det kom en rapport alldeles nyligen som sa att förutspådde att hälften av alla jobb i Sverige ska slås ut av robotar inom några årtionden. Så det är inte så att den här strukturomvandlingen bara ger oss massor med jobb. Den kan ge pengar i vissa personers fickor som vi möjligtvis kan politiskt försöka skattebelägga och så vidare. Men det är inte så att det skapar jobb. Så jag tror också man måste diskutera saker som arbetstidsförkortning och att inte hela försörjningsbasen för offentliga sektor ska ligga i att ta ut skatter från lön på det sättet. Utan det kanske ska tas på annat sätt. För idag är vi väldigt beroende av för att få den offentliga sektorn att fungera hela tiden av skatt, att vi ska jobba himla mycket och betala in skatt. Ett av problemen för många av de underutvecklade länderna är ju det att till exempel subventionerna till EUs jordbrukspolitik. Men det finns ju en grund för det. Och det var det att när det var en osäker värld, alltså saker och ting går väldigt fort. Vi har det här med Ukraina just nu. Varför hade vi en gräns att vi ville ha 90% självförsörjning av livsmedel? Jo, enbart beroende på om det skulle uppstå kriser. Och skulle vi låsa våra gränser genom att vi skulle vara självförsörjande här, då utesluter vi också de fattigaste länderna där de inte skulle kunna exportera till Europa. Jag skulle vilja se mer export av livsmedel och vad det nu kan vara, faktiskt, där inte EU låser sina gränser från de fattiga länderna. Och sen är det som säger att Afrika kommer inte att klara sig och lyfta sig ur fattigdomen utan handel. Det som händer i Afrika idag, du vet, du har varit där nere kanske, det är ganska många kineser där nere, va? Vad gör de? De behöver råvaror. Och det är det de är ute efter till stora delar. Att Afrika är väldigt ekonomiskt stark nation, ett område om det är precis att de får möjligheter att också förädla råvaror. Men de andra länder nu går in och tar det och så skickar de över det till Kina som faktiskt har brist på mineraler. Då blir det ett problem för Afrika. Och det ska man inte heller glömma av. Va? Så att det hjälper tyvärr inte de fattiga. Så jag kan säga att jag kan hålla med om mycket ni säger. Men världen ser annorlunda ut. Och vi måste försöka handskas med den värld vi har på ett vettigt och rimligt sätt. Det är det frågan om. Jag skulle vilja se ett annat samhälle som tog mer ansvar och alltihopa det hela. Jag skulle inte vilja se att vi privatiserade skolorna till exempel. Som då får vi ta steg i den riktningen. Absolut, absolut. Det är TTIP inte. Ja då. Du, det är på det viset att TTIP kommer inte att ändra regelverk eller lagar när det gäller till exempel fackliga fri- och rättigheter. Kommer det inte att göra. Inte än. Inte än. USA kommer, om USA hittar andra vägar med handelsavtal, så kommer de styra oss oavsett utan vi överhuvudtaget har någon påverkan. Det är bara att konstatera det att företag som Sverige till exempel då, som lever på export, har inte vi då möjligheten att exportera. Då har vi väldigt, väldigt svårt att se en tillväxt i den industrin vi har. TTIP innehåller också regelförenklingar. Det är ju bra med bilar som har låg CO2-halt, eller hur? Det mäts på två olika sätt i Europa och över Atlanten. Målet är detsamma, men det mäts på olika sätt. Vilket innebär att du måste certifiera bilen först i Europa och sen i USA. En lastbil ser lite olika ut. I USA så har du en lång nos fram. Alltså en normalbyggd lastbil. Varför? Därför den mäter de släpet ifrån baksidan hytten till baksidan på släpet.
I Europa har vi frontbyggda lastbilar, alltså höga lastbilar. Varför? Därför att vi mäter den ifrån fronten till baksidan släpet. Och man kan säga så här, är det vettigt? Att ha så mycket olika regelverk. Skulle det vara förmånligt att kunna ändra regel? Det är ingenting som sker i första sekunden. Men det är någonting som kommer att drivas fram över, senare. Och det finns också, jag tror det var hon, Ann Ludvigsson ifrån, inte min, inte släkt med mig. Va? Hon är på, hon jobbar på Ludvig Svenssons gardinfabrik. När hon skickar över vissa varor så betalar hon 22-23% tull. Ja. Ska vi köra lite? Ja. Jag är ganska pratsam. Inspel. Ja. Tack. Du, Olle, jag heter Rigmor. Hej, Rigmor. Olle, när du pratar så låter det lite som om du tyckte att vi höll på att drabbas av någon slags naturkatastrof eller några snälla företag som kanske står sig ner här. Alltså, risken är ju att vi får ett väldigt mera marknadsliberalt samhälle. Det är ju väldigt långt ute där redan. Och det är ju ett problem med det här avtalet. Att, och det har ju varit ett problem också det bort, även tidigare. Och nu ska inte bli för långrandig, men det här med att den synen som jag tycker du har, det stämmer inte med att du samtidigt kan ha tilltro till politiken. Du tycker att folk ska rösta i EU-valet. Ja. Så vi måste bestämma oss. Vi måste faktiskt tro att en annan värld är möjlig, som vi sa i början av det här sekret. Och politik kan förändra, man behöver inte vara naiv. Jag är ganska till år kommer verkligen, jag tycker jag har lärt mig det. Det går att förändra. Om vi inte tror på det, då är det ingen idé att sitta i varken EU-parlament eller någon annanstans. Jag kan väl säga som så här att om jag skulle tro... Om du håller dig lite kort nu. Ja, ja, om jag skulle tro att det inte går att förändra skulle jag inte syssla med politik. Överhuvudtaget. Och dessutom är det på det viset att om ni tittar på alla regeringar idag i Europa så är de absolut flesta högerstyrda. Vi får den politik som vi på det sättet vi tillsätter politiker. Jag har en helt annan bild över hur jag vill att det samhället ska se ut. Men när vi röstar så blir många av de förslagen som vi lägger fram nedröstade. Men jag har en tro på politiken. Jag har en tro på att förändra. Men det kan du bara göra via att man faktiskt både yngre och äldre engagerar sig i politiken och ser till att det händer någonting. För den dagen man tar med vardagarna med vänsternäven, va? Som faktiskt alldeles för många gör, då får vi ingen förändring. Jag tror att i den här församlingen så är vi ganska överens om ett antal saker, att vi ser ett annat samhälle. Okej, då får vi faktiskt sätta till politiker som faktiskt tycker om att vi ska förändra samhället. Vi ska inte sätta till, som det ser ut idag, med en väldigt kraftig högermajoritet i EU-parlamentet och en alltså, regering. Det är inte riktigt den frågan som vi pratar om här idag. Nej. Men, jag säger något bara. Alltså, jag tycker att de exempel som du, Olle, tar upp här med att man måste certifiera Volvo-bilar på två ställen. Eller det har varit sådana diskussioner om att man måste testa sakerna två gånger fast man har lika krav. Det tror jag att man, om det är det vi vill komma åt, det skulle vi kunna tillsätta internationella kommittéer och lösa det. Men det här avtalet är mycket, mycket mer än så. Så att det är lite lunda i att prata bara om de sakerna. Det tror jag vi skulle enkelt komma. Om man ser vad det här avtalet är, nu är det ju inte klart precis vad det kommer att innehålla, men förhandlingsmandat och det som regeringarna har gått ut med senast för några månader sedan och säger att det här är huvudlinjerna i avtalet. Och så säger man att man ska gå efter CETA, det som var med Kanada som kom i höstas. Och så läser man, jag har kollat på CETA-avtalet, då kan man se tydligt att det här är inte någon i första hand bara att lösa den typen av tekniska grejer mellan olika industrier. Utan det här är det en förskjutning åt något håll, så är det en förskjutning ytterligare i marknadsliberal riktning och att företag får ytterligare möjlighet att sätta åt stater. Det är absolut såklart. Det kanske inte blir ett jättestort steg åt det hållet, men det är ett steg åt det hållet. Det är inte ett steg åt ett mer demokratiskt värld. Absolut inte. Och de här skiljedomstolarna, det är ju ganska allvarligt tycker jag.
om det är något som skulle behövas, det skulle behöva byggas ut mellan regeringar, domstolar där människor som utsätts för övergrepp, mänskliga rättigheter, det är det som våra systerorganisationer i syd, de är utsatta för land grabbing, både från kineser, amerikaner, europeer, utfiskning och allt det här. De skulle behöva domstolar kunna gå och de människorna, de folkrörelser som går och stämma i så fall företag. Men inte nu, det här är ju det omvända. Så att tyvärr tycker jag att det här är ett steg i fel riktning. Du hade en fråga där, Grönt. Ja, det är mer än en fråga som var den synpunkten. Det är ju en handelsavtal mellan USA och EU. Så jag undrar, varför drar du in Afrika? Jag har talat kommer inte på något sätt gynna länderna i Afrika. För det stämmer det som du sa, att de har väldiga problem att komma in i europeiska marknaden på grund av att vi har väldigt höga jordbruksstullar och på grund av att vi dumpar jordbruksprodukter på deras marknader. Men det här avtalet kommer inte gynna dem. Håller med dig fullständigt, men det var på grund av att det sades här, just det här med att vi ska närproducera. Och ska du närproducera, då kan inte afrikanerna exportera till Europa. Jag skulle vilja att faktiskt Europa sänkte sina, alltså det här, att faktiskt de här underutvecklade länderna skulle ha möjlighet att... Det håller jag med, ja. Men det här avtalet handlar inte om... Nej. Ursäkta om jag sa fel där och att du missuppfattade mig. Det var inte riktigt så jag menade, det var ett svar. Men jag tycker det är ganska relevant här, att alltså man kan snacka både om lokalt producerat och globalt producerat. Ja. Men det här avtalet innebär ju... Ja, jag ser det inte det som en lösning för Tack. Karin. Jag tycker att vi fick ett riktigt bra svar på vad det här ISDS var, investeringsskyddsmekanismen. Det är någon slags försäkring så att om inte investeringen lönar sig så ska någon betala, och vem ska då betala? Och det är flera som har sagt det här, du sa ju att politiken fattar beslut, jag tilltror till att vi kan förändra, men är inte det här att man lämnar över då, att man kan stämma företag kan stämma staten, det är för mig att man lämnar över beslut, att man ger upp lite grann. Och sist och slutligen skulle jag mera vilja peka på det här med alternativen. Jag har ju pratat om kopplingen mellan välfärd och tillväxt. Vi måste ha TTIP för att få en tillväxt, och vi måste ha tillväxt för att kunna ha kvar välfärden, om jag fattar resonemanget. Då vill jag säga att det pågår ett forskningsprojekt som startat precis nyligen till ett tvärvetenskapligt, ett stort och långvarigt inblandade, som ska svara på frågan, kan vi ha en välfärd utan tillväxt? Så följ det noga, jag kommer inte ihåg vad det heter, men Göran Finnleden på KTH kan hålla ögonen på. Och sen så då kanske en boll till er då, vilka alternativ diskuterar ni liksom, som en motvikt mot det här med att lämna över vi satsar på bara tillväxt och lämnar över makt i företag. Vad diskuterar miljörörelsen? Vad diskuterar Socialdemokraterna? Jag tror det är väldigt viktigt att ge alternativ. Och om man liksom bara följer företagens vilja och klyftorna ökar, då ger man spelrum för andra rörelser som tittar på andra lösningar som skiljer på invandrare till exempel. Att det blir ett vakuum där. Vi måste liksom komma med egna alternativ. Det var en väldigt bra fråga tycker jag. Vi stannar där lite. Vad diskuteras inom socialdemokratin för att vi bara måste köra iväg och fortsätta på den här tillväxtlinjen? Alltså vad finns det, liksom ser man att den här modellen inte fungerar? Vi måste börja tänka om de här frågorna. Att vi behöver bygga det på ett annat sätt eller liksom. Nej, inte vad jag vet idag, utan idag lever vi i det samhället vi gör, och där är det här regelverken som gäller. Sverige är då en väldigt, väldigt liten del av världen och styr inte över hur världen utvecklas, hur den gör, och vi måste lära oss att leva i den världen. Men du ja visst, och det ska vi göra också. Men det är inte så. Ha? Du måste ju hänga ihop med alltså, visioner. Nej, absolut inte. Och det, ja, men då har du fel. Men när vi nu ska jobba i det vi gör idag, så gäller det att vi jobbar i den värld vi lever i. Hur det ser ut. Ja, självklart skulle jag vilja se ett helt annorlunda samhälle där du faktiskt hade en välfärd värd namnet. Där du inte hade den fattigdomen som du har i världen och även i Europa. Där vi inte hade den arbetslösheten vi har. Självklart. Men sen är det väldigt svårt för 9 miljoner
människor i Sverige att förändra hela världen. Det är ju det, vad vi måste lära. Förändringar börjar alltid någonstans. Ja, absolut. Jag har inget emot det att det börjar någonstans. Men det, man måste ju också se, vi kan inte vänta i 15-20 år för att fatta beslut för det verklighet som vi lever i idag. Har du någon annan? Alltså, när det gäller jordens vänner globalt, så kan man säga att det finns ju en ganska stark samsyn där att de resurser som finns, de markresurser som finns, de skogar som finns, de räcker gott och väl till att föda en världsbefolkning, inte bara på 8 miljarder, kanske upp till 12 miljarder om vi fördelar bördorna och fördelar det hela rättvist. Och det, så att det skulle gå, det handlar om en omfördelning. Så det är det ena. Det andra är Friends of the Earth International, är ju inte, det är inte en kommunistisk rörelse en som förespråkar en statligt styrd värld på det sättet, utan man accepterar marknaden som en dynamisk kraft också för utveckling. Men man tror, det är verkligen inte så att man tror att de här stora, jättestora globala företagen, att de har någon egentligen potentiell utvecklingskraft eller att de har någon förmåga till bidra till omfördelning och så vidare. Utan de tittar i sina kortsiktiga kalkyler och de måste matchas med demokratiska strukturer. Det kan vara lokalt. Att man ska ha lokal människor i ett lokalsamhälle, ursprungsfolk i byar i Amazonas, ska ha rätt till sin mark. Ingen ska kunna komma in och köpa upp deras mark bara för att de inte har papper på att äga det. Till exempel. Det kan betyda att regioner ska ha ett självbestämmande över viss del av utvecklingen i sin region. Att länder ska ha en demokratisk struktur. Och kanske till och med att strukturer som EU ska kunna ta beslut och matcha de här stora företagen så att det sker en omfördelning. Alltså att man bygger ut demokratin. Precis, alltså nu ska jag inte säga att jordens vänner globalt är socialdemokrater, men alltså det är någon form av reformistisk politik att tygla, ha en marknad men tyglare med demokrati. Det är precis den idétradition som socialdemokraterna har jobbat i under hela 1900-talet. Men som tyvärr har försvagats i det nyliberala projektet de sista 30 åren. Man har inte orkat stå emot, men jag tror på ett folkrörelsesamarbete internationellt. Och kraften kommer från Latinamerika nu, faktiskt. Det känner jag jättetydligt när jag är på internationella möten. De är inne i det här projektet nu. Till och med i Afrika, när jag har varit nere. De är jätteförbannade på de här kineserna som är där och landgrabbar nu. Och de är jätteförbannade på europeiska bolag och andra som är där och utfiskar. Så det kommer att bli ett demokratiseringsarbete där de också tar sig sina rättigheter. Men den här typen av globala strukturer där företag ska kunna stämma länder, det kommer att göra det jättesvårt för dem att bygga sina fungerande demokratier, tror jag. Det som jag har svårt förstå med det här avtalet är just det här om att liksom företag kan stämma nationer. Och för liksom val som har varit demokratiska och för en lagstiftning som man faktiskt har kommit överens om liksom, bara för att det inte passar dem. Mm. Och då tänker jag lite grann, vi strävar efter ett demokratiskt samhälle och vi strävar efter demokrati i liksom val och i allt vi gör. Vad händer då egentligen med demokratin? Vad händer med meningen som demokratin har? Och vad händer med liksom, demokratiska beslut? Vad deras mening och deras värde, deras kraft liksom. Mm. När företag kan sitta och bara peta, bara nej, det här passar inte mig så att jag stämmer igen för ett demokratiskt val som ni har gjort. Liksom, eller ett beslut. Liksom. Mig veterligen så är det inga, alltså har du fattat att det haft en lag så gäller den oavsett, även om du kan åka på en stämning. Alltså man ska ju säga att det är inte, alltså om man tittar på alla avtal och alla handel som pågår så är det inte speciellt många som har varit uppe till gått vidare. Du har att välja mellan att ha den här ISDS, som är, alltså den här investeringsskyddsmekanismen och en domstol som fungerar, eller gå
som många då säger, den vanliga vägen. Alltså den vanliga domstolsvägen. Jag säger så här, försök att driva fall i, eller ta upp frågor eller driva din åsikt i USA. Ett av världens mest juristtäta länder där man överklagar inte dess like. Bara för att de tjänar pengar. Och det är en mekanism där du faktiskt ser till att det ska skyddas. Tanken med ISDS, domstolarna, att de ska vara mer öppna, de ska vara transparenta, de ska faktiskt visa vad de gör. Att de blir synliga på ett annat sätt. Även i Sverige kan vi välja att gå till skiljedomstol. Vi har ju den möjligheten att göra det om vi vill. Och gå till skiljedomstol. Och du har en del som man kan säga så här, att om man nu ska se någon fördel då, va, med investeringsskyddsmekanismen. Om man har fattat beslut så gäller det beslutet. Du kan inte överklaga in i hur långt som helst. Va. Så det, alltså det är ett givande och tagande. Det som är problemet i alla delar, både när det gäller handelsavtal och när det gäller ISD, så måste vi väga för- och nackdelar mot varandra. Och det är precis vad jag kommer att göra i slutändan, väga för- och nackdelar innan jag fattar mitt beslut. Och det är det vi måste göra. Kan jag säga något om ISDS också bara? Det finns ju exempel, alltså det har, som sagt, det har blivit väldigt många sådana här fall de sista 5 åren. Hur många är det? Ja, det vet jag inte, är det 500 eller? Som har offentliga, sen är det många som görs upp, alltså man hotar eller man säger att man ska stämma och så gör man upp i godo. Så jag vet inte hur många det är i slutändan, men det har ökat väldigt kraftigt i alla fall. Ungefär en tredjedel av fallen så vinner regeringarna, ibland en tredjedel av fallen så vinner bolagen och en tredjedel av fallen blir det förlikning, som jag har fått höra. Men det finns ju till exempel då, som vi var inne på här, så i Slovakien till exempel, de har ju blivit stämda i en sån här domstol för att de har velat avskaffa vinster i välfärden. Alltså, och det är ju typiskt ett sånt fall. Företag går in, investerar i välfärd. Och det är klart att det är investeringar de har gjort som de vill ha kvar. Och sen så vill en stat säga, nej men det var inget bra att ha privatskolor. Vi vill ha ett nationellt skolsystem igen. Och då har de blivit stämda och fällda på ett antal hundratals miljoner dollar. Och det är ju typiskt ett sånt fall som kan komma då i Sverige. Skulle kunna komma om vi väljer en annan inriktning på järnvägen eller på skolan och så. Mm. Så att jag tror att det här är, och det är, nu är det ju av de 150 000 svar som man skickade ut i EU en fråga vad folk tyckte om ISD. Så var det 97% negativa. Så det kan ju hända att det här dras tillbaka. Men det som jag tror att ni ska vara lite vaksamma, det är att man kommer bara att byta namn på det här. För i Sverige är det inte så stor fråga, men i många EU-länder har det här blivit en jätteinfekterad fråga, kan jag säga. Där är även alltså såna handelsministrar, ekonomiministrar i Tyskland och i Frankrike har sagt att det här med ISDS, det håller inte. Och till och med Angela Merkel har börjat ifrågasätta ISDS och så. Det luriga nu är att man ska döpa om det till något annat, men det är ungefär samma funktion. Så att det får man vara väldigt vaksam. För jag tror att det kommer att komma ett sånt meddelande i sommar att ISDS har vi skrotat. Men då gäller det att se vad har de stoppat dit istället då. Det är många frågor. Och jag skulle behöva få en liten grej. Va? Att, glöm inte av att när du privatiserar skolor så är det ett politiskt beslut. Mm. Det är ett politiskt beslut som är fattat. Men är det oåterkalleligt? Nej, det är det inte. Och det är ingen som ändrar och återtar det. Men har du släppt in, och det är inte alltid säkert man vinner, men har du släppt in företag på de förutsättningarna, då kanske de kan stämma. Men glöm inte av att det är politiken som har öppnat möjligheterna för det. Va? Och sen så är det bara, jag ska säga det en gång till. Studera det när det är färdigt. Och jag tycker det är bra med diskussion och debatter. Va? Men studera när det är färdigt och fatta beslut sen. Mm. Mm. Nu kommer jag ta de som inte har ställt frågor i första hand. Så jag hade en fråga där. I grått. Jag hade ingen fråga. Det var egentligen att jag tänker mest att Socialdemokraternas hållning är lite problematisk då, när man tänker på att vi lever i den här världen som vi lever i, och den här typen av attityd är inte bra för Sverige. Kolla på Saudi-avtalet. Där blev jag glatt överraskad för en gångs skull på väldigt, väldigt många år i svensk politik när det gäller socialdemokratin. Jag känner att det måste vara lite mer
ha lite starkare ryggrad och kanske byta riktning. Inte vara medlöpare, för att det här som vi håller på med, det håller inte, det har inte hållit på väldigt länge. Vi måste byta system, gå i en annan riktning, och då kanske det är ett bra tillfälle med ett sånt här avtal att vara väldigt hård. Du pratar om förhandlingar, och sen så nämner du också att ja, men då tar de ett avtal med Asien istället och sånt, och det är alltså en förhandlingsteknik bland annat, även om det är deras affärsverksamhet bland annat också. Men det betyder ju ingenting, därför att de kommer ju göra ett avtal med dem i alla fall. Så jag känner att vi måste vara lite hårdare politiskt och kanske sätta punkter i avtalet som är viktiga för framtiden. Ska vi ta några mer kommentarer? Ja, jag har ju lite om ISDS. Jag tycker att några här kanske ska läsa kritiken som House of Lords England har riktat. Mm. Det de diskuterar lite grann. Till exempel så tycker de att om de tittar på vad som har hänt där. Nearly one quarter of the total and were supported by equally litigious US law firms who dominate global arbitration issues business. Så i princip så är det USA som stämmer. Och det är USA som, det är amerikanska, ja, företag så som stämmer. Om man öppnar det här då, va? Då öppnar man för alla de här advokaterna i USA för att börja stämma Europa. Och det diskuteras inte så mycket. Oj, vad svårt det är att stämma i USA. Vänta lite, ska vi vända på steken också till vad som händer med de öppna dörrarna? Mm. För då öppnar man den dörren. Det är ingen rolig dörr att öppna. Mm. Och sen så är det någon, de undrar om lite längre ner, på 84 så undrar de, det är 50. På 84 så undrar de om inte vi har ett funkande regelverk för lag och rätt i Sverige, i Europa. Så vad vi behöver det här till. Mm. Vilka var det, sa du? House of Lords. Mm. I England. Yep. Engelska parlamentet. Mm. Jag tror vi, det här hade vi en som inte... Det var bara en förordningsfråga. Ja. Jag tänker att tiden går. Det var jättebra. Vi inte bara ISDS, utan att vi pratar lite om negativlistan och att företagen får faktiskt inflytande även i övrigt. Det är inte bara genom domstolarna, utan de har kommittéer och annat. Det var en lite mer tydlig bit. Det kan vi göra. Vi tar... Tänker jag kommentera om ISDS bara för det. Det går bra. Okay. För, alltså, om man talar om hur det är en annan värld möjlig och så vidare, så säger man samtidigt att man genom ISDS måste kunna garantera att företag får avkastning på de investeringar de gör över flera år. Hur ska man då kunna driva en progressiv politik när alltså, företagen ska garanteras att samma förutsättningar kommer gälla även i framtiden? Det var bara en kort kommentar som ISDS. Och liksom, det är inte bara ett hot mot liksom, demokratin, utan det är liksom mot, vi säger att vi vill öka välfärden. Men hur, om ett företag stämmer Sverige, så måste vi ta det från någonstans, de pengarna. Det är ju våra pengar som vi har betalat in i skatt som ska gå till vårt välmående, vår välfärd. Så går det till företagen. Det är inte så. Vi hade en fråga om negativlistan. Är det någon som vill förklara vad det är för något? Jag är inte jättebra på det, men det handlar om att vi får rätta mig om jag har fel, men att man istället för att, som man har en positiv lista i många avtal, man talar om vilka områden i samhället, vilka sektorer som får marknadsutsättas, så har man istället en negativ lista där man talar om vilka som inte får marknadsutsättas. Och det betyder också då att om det kommer nya sektorer, då har de ju inte det här skyddet. Så att det är ju rätt allvarligt, tycker jag. För jag tycker vi har alldeles för mycket marknadsliberalisering i Sverige. Jag är aktiv i välfärdskampanjen och vi kan ju se hur företag plockar miljarder ur Sverige, samtidigt som våra skattesystem blir allt mer så att man ökar klyftorna. Det är väldigt mycket att ta itu med, men det här med negativistan är verkligen farligt. Mm. Mm. Har ni några kommentarer på det? Jag vet inte, alltså det är som jag sa innan, att det här avtalet, om det nu blir av överhuvudtaget, så kommer det inte innehålla positiva delar förhoppningsvis. Då. Det kanske vi ser på lite olika sätt då, men den kommer också innehålla negativa. Jag tycker då ska man väga de två delarna emot sig, de positiva mot de negativa. Och sen får man hitta, och det kommer att finnas sådana saker i det. Va?
Alltså det är väldigt svårt att svara på många av frågorna, för det finns inget liggande avtal. Du har alltså inte insyn i det som förhandlas? Nej, jag jobbar inte med handelsfrågor i parlamentet idag, men jag har ett väldigt stort intresse för det, va? Och vill vara med och både debattera och diskutera och även gå ut och lyssna på vad andra trycker och tänker och runt omkring det. Va? Det är jag. Men hur mycket insyn har, alltså finns egentligen även de kommissionärer som, eller i parlamentet som sitter på frågorna, hur mycket insyn har de? De har väldigt mycket insyn, vilket, alltså Bernt Lange till exempel som är socialdemokrat och som sitter i han är ordförande i IFA-utskottet, internationell handel. Han sitter ju med i princip och har all information. Så det finns ju politiker som har information, och det finns alltså, som jag säger, det finns ett rum. Där du kan gå in, du får inte plocka med dig pappren ut, men du får gå in och läsa det som ligger där. Sen kan man säga så att saker och ting som kanske ligger mitt i ett förhandlingsläge där du inte har hittat överenskommelse nu, finns inte tillgängliga på det sättet. Men allting, alltså, om man tittar på öppenhet i förhållande till andra handelsavtal, så är det en väldigt mycket större öppenhet när det gäller det här än vad det har varit i något annat avtal. Glöm inte av 1300 avtal med ISDS i, andelledaren inskrivna. Och jag är ganska säker på att det här ISD-avtalet, om det nu blir ett ISD-avtal, kommer se mycket bättre ut än de andra. Både när det gäller öppenheter och annat. Och gör det inte det, då får vi väga det emot att säga ja eller säga nej i slutändan. Och det är alltså, det är 28 olika politiska församlingar som ska fatta beslut. 28 olika regeringar ska fatta beslut. Och ett parlament ska i slutändan vara slutavgörande för hur det ska gå igenom. Är det inte rådgivande bara parlamentet? Nej, det är beslut. Blir det ett nej till handelsavtalet, så blir det ett nej. Jag kan väl säga att det här började ju, precis som CETA och många andra, har de skett helt i det fördolda. Både att det inte funnits intresse, det har inte varit någon diskussion om det, och det har varit ganska mycket hemlighetsmakeri, och det var det här dolda rummet, man inte fick ta med in en penna, och det har varit väldigt, väldigt dolt. Sen har det via Wikileaks och genom många personer som har tyckt att det här var obehagligt läckt ut grejer, och sen i takt med det så har ju Cecilia lagt ut det som redan har läckt ut. Det har ju lagts ut offentligt nu, plus att hon har lagt ut lite mera nu sista tiden. Så det är ju på väg åt rätt håll i debatten, och det har blivit en fantastisk debatt om det här i många europeiska länder, förhoppningsvis i Sverige också. Det är ju väldigt bra, för det handlar inte egentligen bara om det här TTIP, utan det handlar om hela den här utvecklingsmodellen och vilken väg vi ska ha. Så därför är det ju fantastiskt att det har blivit en sån debatt. Sen är det ju så alltså att Bernt Lange nämner du till exempel, han har ju sagt att ISDS är icke förhandlingsbart, har han uttalat. Och i den formen det är då. Ja, och IG Metall i Tyskland, det största facket där, 2,4 miljoner medlemmar. De har sagt avbryt och starta om en bredare debatt. Och det skulle ju vara väldigt intressant om man kunde avbryta det här och så börja från en annan ände. Kanske med helt andra människor som sitter och diskuterar hur världshandeln ska se ut. Det vore ju fantastiskt intressant. För en handel ska vi ha. Spontant så här, vad det tyska facket är så hårt. Liksom. Vad säger du som gammal facklig representant om den? Alltså, känns det intressant för dig? Jag har träffat dem då för 2 veckor sedan. IG Metall. Och det som de är mest kritiska till just är investeringsskyddsmekanismen. Då. Det är den de är kritiska till. Men i den utformning den är idag. Och det är det man inte ska glömma av, att jag är ganska övertygad om att ISDS kommer att se annorlunda ut. Faktiskt framöver då. Annars så går det inte igenom. Det är bara att konstatera det. Gör den inte det, så blir det troligtvis nej i något av parlamenten innan, eller även i som det ser ut i parlamentet nere i Bryssel då. Utan det måste, alltså det, vi måste ju ändå, vi kan ju inte leva med en ordning som är så gammal. Inga diskussioner tidigare om något handelsavtal, inga diskussioner tidigare om ISDS-avtal. 1300 avtal totalt är skrivna. Och det har vi accepterat, utan diskussioner. Och det tycker jag är fel, va? Jag tycker det här som faktiskt sker nu, att du har en öppenhet på ett annorlunda sätt. Jag säger inte så att Cecilia har tvingats till det, för det är faktiskt inte,
Det är faktiskt inte sanning. Jag känner henne ganska väl och har pratat med henne. Hon har faktiskt varit en av dem som driver i kommissionen att öppna upp för mer öppenhet när det gäller förhandlingar. Mm. Okay. En liten fråga. När beslutet ska ske, alltså för du säger att sen ska du läsa och så ska du rösta. Men när du har läst, då behöver du gå ut till dina väljare och diskutera. Så liksom, hur tiden ser det? Sen känner jag att frågan blir så konstig, ja eller nej till avtal. Jag tycker precis som du la. Alltså vi har liksom, vi har konflikter, vi har stora klimatkrisen, förfärliga villkor för människor på flykt och så. Och hur ska vi lösa det? Man måste som politiker fundera på hur ska vi få en bättre värld? Är då lösningen att ge starka företag, lämna makten till dem? Jag kan inte på något sätt förstå det. Men jag vet inte vad du menar med att stärka företagen på det viset. Att förändras ISDS så blir det väl på det viset att företagen får mindre. Jag menar att det finns ingen anledning att liksom tro att vi ska lösa saker med oss. Att företagen ska styra över nästan det demokratiska. Vi har kämpat fram med miljölagstiftning. Verkligen kämpat och kämpat i EU för att behålla våra undantag och så vidare. Absolut. Och sen plötsligt ska som politiker tycker det är okej att lämna över det här till stora bolag. Ja, det vet jag inte. Har jag sagt det? Ungefär. Ja, då har du nog missuppfattat mig. Så. Men, det kan jag säga. Ja. Jo, men jag tror så här också att oavsett ISDS eller inte, så då vill man ju också tillsätta det här Regulatory Cooperation Body, som det heter. Ett regleringsråd, ett regulativt samarbetsorgan mellan EU och USA. Där all ny lagstiftning som man föreslår ska det vara en kommitté då, som ska titta på, kommer den här underlätta handel eller försvåra handel? Och där, jag tror att det kan bli så att det inte är så att man sänker en massa krav och så vidare. Men däremot så är det så att all ny lagstiftning kommer att bli ett reformstopp på. Och det har vi ju sett, det såg vi precis. Vi hade precis samma diskussion inför EU-folkomröstningen. Där allt vi höll på att jobba för, olika miljölagstiftning och så vidare. Plötsligt så blev det, kallades det tekniska handelshinder. Det som hade demokrati, miljö, fackliga rättigheter, det kallas tekniska handelshinder plötsligt. Och skulle avgöras inte utifrån, utan skulle avgöras utifrån att varor skulle kunna flöda fritt. Och här så ska det då gås till sådana kommittéer. Vilka är det som sitter i de kommittéerna då och avgör vilka reformer som vi kan införa? Och då blir det ju åt ett håll, därför att det är precis som ni säger när företag har investerat i en välfärdssektor, det kanske var en högerregering, men så kommer en vänsterregering som vill ändra på det. Det går inte att ta tillbaka då, utan det går bara att förändra åt ett håll. Förstår ni vad jag menar? Stämmer inte. Nej, vad kallar du dem? Inte juridiskt stämmer inte, Olle, men det håller med att det är svårare du då. Du kan riskera att åka på ett skadestånd, kan du göra, men det förändrar inte lagbeslutet eller överhuvudtaget, utan det kan köra vidare på. Det är ju de förutsättningarna som... Och oavsett då får man ju säga sig att oavsett en högerregering eller inte, så är det en vald regering som har fattat beslut. Vi kan inte börja ändra villkor direkt efter på allting om vi byter regering. Det stämmer ju inte. Alltså, svenska folket som det nu är då har faktiskt valt en högerregering. Och då får man ju ta ansvar för det valet man har gjort. Även om inte jag heller tycker om det. Men så är det ju tyvärr, va? Tyvärr måste jag säga. Vad kallar du de här? Ja, det svenska namnet är lite oklart vad det ska vara. Regulativt samarbetsorgan eller regleringsråd? Eller? Ja, jag vet inte riktigt heller, men det är en av dem är att försöka få regelförenklingar. Mm. Ungefär några exempel. Och det är bara, jag tänkte jag får dra några positiva exempel så det inte bara blir negativt. Men det finns ett antal positiva delar i det också. Då, va? Och det ska vi titta på. Det är det jag menar. Det är det vi ska göra i slutändan faktiskt, att se till att väga de positiva delarna mot de negativa delarna och sen faktiskt då också fatta beslut därefter, ingenting annat. Ja, vi hade några fler, ska vi se, dig har jag sett och dig, var det någon som var innan där? Ja, annars så var jag här. Eller du kan inte. Eller du kör på så. Ja, det är det här med öppenheten som du lägger väldigt mycket tyngd på. Jag känner inte att det har den tyngden därför att man kan liksom säga så här att det jag ser framför mig, om man ska måla upp ett dåligt scenario, det är ju att de kommer
hit och rånar svenska skattebetalare och förgiftar med sina företag. Och sen så att de gör det framför näsan på oss, det kommer ju bara vara en ytterligare frustration. Så innehållet i de här avtalen är ju oerhört viktigt. Och jag tycker att det är liksom inte, det är inte okej att riktningen på hela det här tankesättet är inte, det är inte någonting som är intressant för våran framtid i Sverige. Försöka snö ihop det. Alltså om vi tänker långsiktigt, säg 20 år, 50 år eller så. Det finns ju dystopier som säger att demokratin kommer inte hålla. Alltså makten av storföretagen är så stort, eller de där handelsavtal och så vidare. Det kommer inte hålla långsiktigt. Så vi måste sätta i vår motstånd medvetet någon gång hela tiden. Och du är ju politiker. Och då frågar jag dig, eller en sak vill jag säga innan. Alltså till exempel Monsanto har vi inte pratat om. De har Monsanto. De fröföretag. De har ju väldigt långsiktiga planer att äga maträttigheterna, frörättigheterna för hela maten på planeten. Långsiktigt. Så. Alltså det kommer på oss och vi behöver ha motstånd till exempel där. Och samtidigt säger du, men det är inte världen vi lever i. Vi behöver ge med oss ett tag, annars vi har arbetslöshet. Vi kan inte ställa om inom 20 år. Vi klarar det inte. Vi måste skriva på avtal, vi måste modifiera lite och vi måste. Men vad skulle du sätta i ditt motstånd som politiker? Vad tycker du, det här är ändå inte förhandlingsbart. Här måste vi bromsa. Exakt om de där konkreta punkter, där sätter jag liksom mitt nej. Eller det säger, men här är det slut. Skulle det vara på det viset att det här ändrar lagstiftning, då tror jag att det är inte bara jag som skulle tycka att det var åt skogen då, va? De fackliga fri- och rättigheterna. Det är ju en annan sak som ligger mig väldigt, väldigt varmt om hjärtat. För jag vill se det nordiska systemet, går det inte av att Europa ser väldigt annorlunda ut också. Vi har inte fackliga rättigheter i väldigt många länder. Och det behöver vi hjälpa till. Och det finns alltså ett antal saker. Sen ska man säga så här att cirka 9000 miljarder svenska kronor varje år försvinner i aggressiv skatteplanering och skattefusk. Det är en bit vi måste komma åt. Fråga till. Har du någonting som gäller ekologi och miljön där du tycker att här finns det någon stopp? Här ska vi inte. Jag menar, vi har ju satt upp mål för Europa att vi ska vara fossilfria, jag tror det är 2050, va? Sverige har väl stretchat den och vi ska vara fossilfria 2030, tror jag det. Och det är mål man har satt upp för att gå, att det är därför att. Och det drivs faktiskt i EU det också. Det är saker och ting. Jag menar, vi kan inte försämra miljön. Eller inte, alltså tappa takt. Håller vi på som vi gör idag, så kommer vi inte att klara 2-gradersmål. Jag började prata med en forskare idag om just det. Va? Som studerar miljön via satelliter och allt annat. Va? Vi kan inte hålla på med det som vi håller på med. Utan det måste vi få bukt med. Sen behöver inte det innebära mer problem. Eller mindre arbete. Det är också på det viset att jobba med gröna produkter och grön produktion ger faktiskt arbete också. Det ska man inte glömma av. Och det gäller att ta de stegen åt rätt håll. Så det finns ett antal målsättningar. Skulle jag aldrig kunna tänka mig till exempel att det här avtalet ska förändra våra egna målsättningar. Även om amerikanska företag som liksom doesn't keep it in the ground och som har fördelar för de använder väldigt miljöovänliga tekniker och stämmer oss för det här. Inte mig vetligen att de får lov att göra det. EU har ju själva, EU-kommissionen har ju själva räknat på ett sånt här avtal vad det skulle slå för klimatet. Och då är det här bidrar till ökade utsläpp på grund av ökad handel. Pyttelite dock, men då ska man komma ihåg att vi skulle behöva minska utsläppen kraftigt. Så det här underlättar inte det. Men sen tillbaka till det här med lagstiftning. Alltså, om ni lyssnar någon gång när ni lyssnar på Cecilia Malmström och så säger hon alltid så här att ingen kan tvinga oss
att ändra våra lagar neråt. Och det är det Olle säger. Ingen kan tvinga. Och det är helt riktigt så. Däremot så är det så att det är väldigt svårt att skärpa lagar. För då kan man hamna i de här konflikterna med den som har gjort investeringar. Och dessutom, om man vill skärpa lagarna så är det, nu kommer jag av mig, så är det jättesvårt att ja, nu. Hur ska man kunna harmonisera om man inte får sänka någonting? Nej, men de säger att vi ska inte sänka. Nej, vi ska inte sänka, säger. Så är det sagt. Men om man, i en förhandling så kan det ju bli så att man blir tvungen att sänka ändå. Men jo, men det var ju det att det är reformarbetet som kommer att försvåras. Det är där det viktiga. Ni kan, just det, det var det jag skulle ta det här exemplet. Jag står på pappret där. Alltså redan innan det här är antaget så har det ju påverkat lagstiftningen då. För man har jobbat inom EU med sånt här fuel quality direktiv då, som var i samband med klimatmötet i Köpenhamn och så, där man ska skärpa reglerna, vilka bränslen man får använda och vilken kvalitet de ska ha. Och det har varit på väg i bland tjänstemän och processat och så. Precis när det skulle gå igenom så sa man, nej, amerikanerna vill exportera kärsan till oss. Och det skulle man förbjuda då enligt det här. Och då plötsligt sa man, nej, vi måste avvakta med det här beslutet för att se hur det blir med TTIP. Och kärsan är alltså 3 gånger värre klimateffekt än olja då. Så redan innan till och med det här avtalet har antagits så har lagstiftningsprocessen stannat upp på det området. Och det tycker jag är väldigt oroväckande för hur det kommer bli med lagstiftningen. Kan du ge mig uppgifter på vem det är som har sagt det här och vad det kommer? Absolut. Jag skulle gärna vilja ha det, för det ska jag kolla av. Absolut. Jag tänkte på det här med att skärpa lagar och om TTIP går igenom, hur blir det med arbetarrättigheter utanför Norden? Men du kan säga att tittar du på fackliga fri och rättigheter då, så finns de ju både, vi har ju godkänt med ILO-standarderna, va? Har vi godkänt det? Sverige har gjort det, eller Europa har gjort det, USA har inte gjort det fullt ut, har de inte gjort. Va? Tittar du på fackliga fri och rättigheter, tittar du på de svenska och nordiska, sitter i lagstiftning idag. Det glömmer vi gärna av, att lagstiftning finns i lagen om anställningsskydd, det finns i facklig förtroendevarandelag, det finns i medbestämmande. Men utanför Norden alltså, i övriga Europa med. Ja, det är ju nationell lagstiftning, det är ju ingenting som EU egentligen då kan påverka. Du har ju det som till exempel Lavaldomen som föll, där vi fick stryk i EU-domstolen. Arbetsdomstolen här i Sverige sa ja till det, där inte Byggnads hade rätten att strejka upp i Laval. Och det påstår till och med kommer domslut åt andra hållet nu, jag förstod också, där det faktiskt är helt okej. Okay. I Sverige och i Norden, och tittar du på den fackliga rörelsen, kan du säga så här, det är den skandinaviska modellen, den finns inte på sig i så många andra länder än i Skandinavien. Jag skulle vilja säga att tyskarna kanske har en någorlunda stark fackföreningsrörelse, men de är också på tillbakagång. De tappar medlemmar helt enkelt. Vilket innebär att nu får de gå in och lagstadga om minimilön i Tyskland. Vilket vi överhuvudtaget aldrig vill ha. Så att, och där skulle jag vilja se då de fackliga organisationerna jobbar mer internationellt än vad de gör idag. Faktiskt att försöka rätta till lagstiftning även på andra håll ute i världen. Men alltså lagstiftningen, vi hade ju det med där vi satt och diskuterade det här. Mellan 2009 till 2014. Ja, den som var rapportör var högerpartist långt ut på högerkanten. När vi röstade fick vi stryk. Alltså vi hade ett förslag som skulle underlätta för även för Europa när det gäller fackliga frihet. Vi fick stryk. Med 2 röster fick vi stryk i utskottet. Får jag säga något om ELO också? Bara något aktuellt som... Nu, precis för en vecka sedan så antog EU-parlamentets sysselsättningsutskott ett yttrande. Och det är ju som sagt väldigt tryck nu. Det är 1,5 miljoner i Europa som har skrivit på mot TTIP och så. Så det här utskottet faktiskt, utskottsmajoriteten, krävde då att avtalet inte får försvaga arbetstagarnas rättigheter. Och det var Marita Ulfskog som var tillfällig ordförande i utskottet då. Och
sa då att handelsavtalet under inga omständigheter får leda till försvagning, kringgående eller ogiltig förklaring av medlemsstaternas standarder för arbetsrätt, arbetsmiljö, social trygghet med mera, samt att det måste respektera ILOs kärnkonventioner. Så. Plus, sen var det ISDS som motsatte sig majoriteten, Socialdemokrater, Vänstern, Liberalerna och de gröna, sådana här privata skiljedomstolar, och ville istället se en moderniserat skydd, vad nu det kan vara. Så att det är alltså, ett tryck här. Just den här frågan kan du säga, så är det ISDS i den formen det är idag? Ja, precis. Sen när det gäller ILO så är det faktiskt bedrivet att det man driver nerifrån idag, det är ju faktiskt att även USA ska teckna under ILO-konventionerna. Och det hade väl inte varit helt fel. Jag kan ju amerikansk fackföreningsrörelse ganska väl, va? Du får alltså inte bilda fackförening om du inte får mer än 50% av medlemmarna som röstar för en fackförening. Men om det är sånt där vi vill uppnå, då tror jag det är fel personer som sitter och förhandlar. Nej, men ta det inte för att det skulle påverka oss. Vi har vår lagstiftning som innebär att vi har ett inflytande. Och den kommer inte att ändras överhuvudtaget. Och den kan ändras oavsett om det är på det viset att konkurrensen, att vi inte klarar konkurrensen med andra företag. Då kan den ändras. Så det, alltså, ta inte upp saker och ting. Alltså, det finns mycket negativt och det finns mycket positivt självklart. Det finns mycket som ni tycker är negativt, men dra inte fram mer än vad det är. Ja, jag tycker att det här är... Jag blir lite mörkrädd av hela den här diskussionen. Jag tycker att det här är oerhört, oerhört obehagligt. Ja. Och också att du som väntar på att vänsterpolitiker sitter och är så positiv och liksom och argumenterar så mycket för storföretagens liksom, roll i det här. Får mig att tänka på hur argumenterar man ännu liksom längre ut på högerskalan. Jag tycker att det är skrämmande. Jag har jobbat i många år med europeisk kemikaliepolitik för miljörörelsen som har jobbat för starkare kemikaliepolitik. Vi har en fånigt svag kemikaliepolitik i EU. Den är pinsamt dålig, men den är bäst i världen. Mm. Och att ha förhandlingar kring harmoniserad kemikaliepolitik mellan EU och USA, det tycker jag också känns oerhört läskigt. För att, alltså, ska vi släppa någonting där eller blir det svårare för oss att stärka? För att det vi har är ändå, det är otroligt svagt idag det vi har. Och ska vi inte kunna stärka den kemikaliepolitik vi har? Du får gärna säga någonting om det där, vad du tror om harmoniseringen mellan kemikaliepolitiken. Så den här frågan generellt, och det handlar om att det är för tyst om den här frågan i Sverige. Jag har en före detta kollega som bor i Tyskland. Hon säger att i Tyskland är det här en fråga som diskuteras överallt. Det var på alla liksom, talkshows på TV och varenda tecknare har liksom tagit upp den här frågan. Och, så här. Och här sitter vi och pratar om ny miljö- och omställningsrörelsen. Det är bra nog, men varför är inte det här en fråga mer? Och vad kan vi göra för att det ska bli en större fråga? Kanske finns folk här som... Jag kan väl säga vad vi har gjort då. Alltså jag har några seminarier här den 16 mars. Det var 350 personer. Det var att få igång en debatt och diskussion. Och det är ju någonting vi måste hjälpas åt med allihopa. För jag tror inte att det är fel att diskutera. Sen så håller jag inte riktigt med om vissa saker. Och du tycker att jag är för positiv. Det är väl väldigt tur att man är på det viset att vi har lite olika åsikter. Det är först då vi kan debattera och diskutera. Och det som jag sa innan, att den dagen man tror att man kan allting själv, då ska man lägga av. Jag ser det nog mer praktiskt i den personen jag är, att försöka göra det praktiskt på ett vettigt och rimligt sätt. Alltså jag har sett så jädra mycket fattigdom ute i världen. Jag blir helt förskrämd när jag ser det. Jag ser hur de drabbas. Jag ser idag hur det ser ut i både i Sverige och andra med arbetslöshet. Jag vill ändra det. Och jag kan inte sätta upp för... Alltså jag har långsiktiga mål självklart. Men jag måste också lösa de kortsiktiga. Det är det som är vårt problem. Jag vill se en helt annan värld. Men då behöver jag mer hjälp. Det räcker inte med den här lilla församlingen här inne då, även när jag är ganska många då. Utan här måste vi faktiskt aktivt då försöka driva en politik där vi faktiskt kan förändra. Alltså vi har en högerpolitik i Europa, det har haft i 15 år. Det är inget undra på att Europa har blivit som det har blivit. Och jag har inte varit med på den båten. Det kan jag tala om för det. Utan jag har röstat åt helt andra håll när det gäller andra saker. Men i vissa saker så måste man gå in i praktisk detalj. Därför att jag vet, vi än förändrar inte världen på en eller två eller tre år. När det gäller just det här med handel och tillväxt och alltihopa det. Vi gör inte det.
inte som ett litet land som Sverige, utan de måste få en större rörelse än bara utanför gränserna. Men det, jag tycker det är väldigt trevligt att se er som yngre, att ni faktiskt är engagerade. Det tycker jag är skitroligt. Och väldigt bra också dessutom, inte bara yngre utan även äldre som engagerar. Det tycker jag är jättebra. Ibland måste man ha lite olika åsikter för att få igång en debatt och diskussion. Ibland går jag utåt, utåt olika håll. Det är okej, bara röstar. Det gör jag! Alltså, jag tror inte heller att man förändrar sånt här bara över en natt. Det här är ett långsiktigt förändringsarbete, men det gäller att gå åt rätt håll och inte åt fel håll. Det är jätteviktigt. Jag jobbar ju mycket med internationellt samarbete. Jag jobbar på en resande folkhögskola, så vi har Latinamerika, Afrika och så. Och jag har ju sett, till exempel om du säger ett land som Nicaragua, de här frihandelszonerna de har byggt upp. Då är det så att företag, amerikanska företag har då använt de här, såna här avtal och investerat där. Då kommer de in med en hel delegation, jurister, ekonomer, sätter sig i stadshuset, där sitter en ensam borgmästare. Det är de som har hela ställer villkoren. Och säger, vad ska gälla här? Noll skatt. Då ska det vara någon fackföreningar? Nej, alltså de styr. I den relationen så har de här stora bolagen enorm makt. Och det innebär att det skapar visserligen en del jobb och så vidare. Men det är verkligen ett drain på vinsterna ut ur Nicaragua och tillbaka till aktieägare i USA. Det de vill, det är ju att kunna bygga upp kommuner som kan beskatta, precis som vi har gjort i Sverige, och ha ett reformarbete och så vidare. Och där skulle vi ju kunna gå in som nation och som EU och stötta ett demokratiseringsarbete. Stötta länder och kommuner och regioner som vill ha bra skattesystem och så vidare. Den typen av globalt förändringsarbete tror jag jättemycket på. Och då med miljöreformer och så vidare. Att Sverige också, när man svenska företag agerar, att de agerar på ett annorlunda sätt. Men det är ju inte det här handlar om. Det här handlar ju precis om. Det här är ju åt andra hållet. Man kan väl säga så att USA är ett väldigt starkt land. Och det är klart att som Nicaragua sitter och förhandlar med USA är banne mig inte lätt. Utan då dikterar de villkor. Men då ska man inte glömma av en sak. USA är en väldigt stor marknad som vi är beroende av. Men glöm inte av Europas marknad är större. Så det är inte som att säga att vi kommer in när du sätter dig i förhandlingar med tomma händer och allting styrs utöver USA. Så är det inte. Utan marknaden i Europa är lika viktigt för amerikanska eller andra företag som även då kanske marknaden i USA är. Glöm inte av att utan ett avtal kommer det fortfarande hända produktion eller export över gränserna. Det kommer inte vara likadant ändå. Det handlar om vilka krafter vi skulle stärka, det var det. Ja. Det handlade om vilka krafter vi skulle stärka, inte... Nej, men det håller jag med om. Jag skulle gärna stärka, jag menar, jag har varit så mycket i Sydamerika och varit där flera omgångar och sett fattigdomen där nere. Jag menar, det samhället skulle ju behöva rejäla förändringar, men då måste det ju komma till att det faktiskt borde bli politiker och annat som börjar ta tag i problemen där nere. Ja, och inte korruption. Nej, då tar vi frågan där bort. Du sa Alice att Europas marknad är mycket större än USAs. Men så har du också sagt att Sverige är ju ett skitland i princip under kvällens gång. Skulle i den här kampen, om man ska säga så, mellan USA och Sverige eller Europa, skulle Europa, hela Europa ställa sig bakom ett svenskt företag till exempel om USA kommer in? Förstår ni min fråga? Ja. Eller är det bara Sverige som står själva? Nej. Och det, tyvärr då kanske jag inte uttryckt mig riktigt klart. Alltså Sverige, den globala delen, är ju ett väldigt litet land. Vi klarar oss inte själva. Vi skulle sitta i samma situation som Nicaragua. Vi skulle gå och förhandla ett handelsavtal med USA. Därför att vi har inte de möjligheterna. Det är ingen stor marknad som USA behöver, kan vi konstatera. Men Europa är en marknad som USA behöver. Och det är ju det du får jämnvikten på ett helt annorlunda sätt än om enskilda länder skulle förhandla. Sverige är ju med i EU och är med i de förhandlingarna självklart och på samma villkor som alla andra. Men vi är inget stort land i världen. Nej, men jag tänkte att
tänkte bara en kommentar på, en tanke på din kommentar. Du säger att men världen ser ut som ni gör och det finns väldigt mycket, världen är väldigt orättvis idag. Ja, väldigt. Och att du vill förändra. Och du säger att ja, men vi vet att intresset för till exempel TTIP inte är så himla stor här just i Sverige. Men det finns ju ändå någonting och då har vi ju liksom förtroende, för du har ju mer politisk makt än vad jag har som sitter som EU-parlamentariker. Mm. Och då har jag tilltro till dig och vill att du ska höra min röst, och du säger att du ser till de praktiska möjligheterna och då hakar du på deras tåg. Ja, det har det. Och det känns ju lite jobbigt. Så det var bara en kommentar. Mm. Det kan man säga, en av anledningarna till att jag kommer hit är faktiskt att lyssna på er, vad ni säger. Mm. Och jag tror det är väldigt viktigt att man, och därför är jag väldigt positiv till att i förhållande till alla andra handelsavtal så förs det en diskussion om handelsavtal. Har inte förts en diskussion innan. Sverige har skrivit på 67, inte ett jädra ord. Om vad det ISDS finns där med mycket värre, sämre villkor än vad det som diskuteras även i CETA-avtalet. Så jag tycker att diskussionen är bra, va? Den behövs, och det skulle behöva en diskussion även i Sverige på ett helt annorlunda sätt än vad vi har idag. Och det ska man väga. Men i slutändan så är det precis att kommer man fram till det där, va? Antingen sätta sin signatur eller inte. Och då måste man värdera för- och nackdelar mot varandra. Man ska inte tro att allting är fördelar, för det blir det inte. Det blir nackdelar, men de nackdelarna måste vara utav det slaget att vi faktiskt kan svälja dem, därför att fördelarna väger så mycket tyngre. Mm. Har du någon kommentar? Nej, men jag tänkte säga för- och nackdelar. Det handlar ju också om att det du skriver på ska ju hålla sig inom mänskliga och liksom miljöns ramar. Ja. Och det tror aldrig jag att vi kan skriva på. Eller menar du, kan du skriva på det avtalet och liksom göra en bättre värld med det? Ja, jag hoppas ju det när det här avtalet är färdigt då, va? Men det är under vissa förutsättningar man förhandlar, självklart. Och det är, alltså, jag menar, när det gäller miljörörelsen till exempel, så behöver vi ha fler människor som engagerar sig i miljö och få en bättre miljö. Och jag menar, det är ju bara att konstatera, du kan ju ta det med källgasen till exempel i USA. Va? Alltså, vi har ett problem med den. De har en så billig energi idag så att de ligger ungefär 30% i kostnader under Europa. Vad tror ni inträffar då? Jag skulle vilja säga så här, att energislukande industri kommer att inte flytta verksamhet som det ser ut idag. Men investeringarna som kommer lite längre, på lite längre sikt, kommer troligtvis att hamna där. Ett utav problemen. Två saker. Det ena, om man vill, eftersom ibland hör man det här att ja, vi vet inte vad det står i det här avtalet, så därför kan vi inte egentligen diskutera så mycket, vi får ju vänta och se. Men ett bra tips, det är ju att läsa CETA. Alltså det är föregångaren som precis antogs i höstas. Nej, det är inte klart ännu. Nej, men alltså avtalet är inte röstat. Det är inte röstat då, men är mellan EU och Kanada. Som är liksom en testballong lite grann. Man säger att det kommer att likna det. Gå in och titta på det. För då har vi något att kanske diskutera. Och jag håller på att läsa. Det är ganska intressant då. För det är ganska mycket. Där kan man ju se precis vad man tog då. Och det är till exempel sådana här saker som under this chapter. Municipalities, schools, hospitals, prisons, universities and other government entities. Alltså att man inte får ha local food procurement policies. Alltså det här att man inte får köpa mat lokalt. Det kan tyckas som en liten sak, men det är ganska intressant faktiskt. För jag åkte runt på såna här valdebatter i Gävleborgs län. För Naturskyddsföreningen ordnade vi valdebatter i alla kommuner i Gävleborg i höstas. Och där sitter alla partier och säger: när producerad politik, när producerad mat, det ska vi ha, säger de. Och det var liksom, det var den vanligaste grejen som alla pratar om där. Och så sa jag, men känner ni till det här med TTIP som kanske kan göra det svårt med det här med att köpa in närproducerat? Nej,
här. Det är så långt borta. Mm. Alltså, jag litar på Cecilia och sådär. Alltså det är som två världar på något sätt. Mm. Så att, där tror jag, nu kanske inte S har varit starkast på detta med närproducerat, men jag tror det är en jag märker det. Det är inte bara i miljörörelsen, utan det är också runt om i landet. Det är en jättekraft i det just nu. Och det tror jag är en viktig fråga i det här sammanhanget också. Mm. Mm. Får jag fråga en sak med närproducerat, du som är insatt. Mm. Var det några år sedan man lättade på något sånt hinder inom EU för lokalproducerat? Mm. Vi har ju kämpat för det inom EU sedan EU inträdde. Och nu är det lite lättare att organisera sånt. Ja, exakt. Mm. Men nu är det på gång det här. Liksom. Mm. Ja, något som inte har tagits upp, det är ju, vi talar om global handel och det är jättebra tycker vi, eller vissa tycker. Och det är det. Men man vill ju sätta konstiga tullar emot typ Kina och så vidare. Man gör beslut som missgynnar dem. Det finns ju studier som stöder detta. Och då undrar jag lite vad man är ute och fiskar efter. Är det globala handel en bättre ekonomi och en bättre miljö? Eller handlar det om att man ska vinna lite fördelar så man kan sälja lite mer? Så man överlever lite längre? Är det det handlar om? Eller handlar det om att vi ska samarbeta eller? Menar du i TTIP så sätter man även tullar mot andra marknader? Ja, man har inte att uttrycka sig. Men det, alltså, du kan väl säga Kina då, va? Mm-hmm. Du kan väl säga så att de är väl inte helt för frihandel. I Kina får du till exempel inte äga företag till mer än 50% i vissa delar, inom vissa sektorer. Men vi gör ju ändå handel med dem. Ja, visst. Alltså, vi har ett problem med Kina. Det är det att det är en av världens största marknader. Och, men vi vill gärna göra handel med dem, så hur ska ja, det? Visst, absolut. Och, jag menar, vi måste ju nå miljömålen, så vi måste ju samarbeta med dem. Vi kan inte motarbeta om det är strafftullar och jävlas med dem. Du, jag tror inte bara det där har kommit ifrån strafftullar. Det finns ju en part till i det där, va? Mm. Mm. Vadå? Det är väl Kina själv? Ja. Mm. Jag tror att de där strafftullarna var på solceller, va? Det finns efterlåt på allt möjligt, men... Jag tror det var öppet i diskussion. Poängen och det var tyskarna som gjorde det. Man får öppna lite grann, båda håll, så får man väl se om de öppnar också. Ja, visst. Absolut. Det är väl det som kallas för handling. Ja. Mm. Ja, nu börjar det dra ihop sig. Jag har en fråga från Karin här. Sen så tror jag att vi får ett streck. Hur ser det ut här nu då? Är det kommissionen som förhandlar med USAs regering? Och när ska det vara klart? Och vilka möjligheter? Vi har ju kommit fram till ett antal saker som är dåliga här. ISDS, det är den här skiten, vi måste bort. Vi pratar om att vi kan skilja ut matsektorn kanske. Vad tror ni möjligheterna är för att det blir en stor opinion i många EU-länder? Hur kan det påverka och vad är möjligheterna för att förändra det? Vad är deadline? Det finns alltså ingen deadline idag. Man har väl sagt ungefär så att man helst blir färdiga innan presidentvalet i USA. Men det är ju ganska nära inpå. Va? Och blir det inte färdigt innan dess så kommer det att ramla bort ganska långt innan det blir färdigt, skulle jag tippa. Vad tror ni om möjligheterna då att ta bort de dåliga grejerna? Ja, alltså problemet är att det är två parter som förhandlar. Det är ju inte bara en part där vi kunde diktera villkoren, det har inte varit något problem. Utan det är två parter som förhandlar och då kommer det att vara precis att, precis som jag sa innan, det kommer att finnas saker och ting som vi kanske inte tycker är helt okej då. Men det går inte att förändra? Jo, visst går det att förändra. Jag menar, det är ju det man gör idag med till exempel ISDS. Man försöker till och med skärpa upp ännu mer än vad CETA-avtalet gör. Va? CETA-avtalet är fortfarande inte då klart färdigskrivet i all juridisk text och alltihopa det. Va? Det är det inte, va? Men sen, man ska liksom påverka kommissionen då, att man måste sätta ett tillräckligt tryck på kommissionen så att de sätter hårdare villkor. Ja, du kan säga att i parlamentet pågår en ständig diskussion i de olika utskotten om både ISDS och handelsavtalet med USA hela tiden. Hela tiden, varit uppe i princip i alla utskott och diskuterat. Och där ställer man de här kraven, många av de där kraven självklart. Jag menar, vi vill ju inte förändra lagstiftningen. Vi vill inte förändra de fackliga fri- och rättigheterna och alltihopa det. Men det är bara att konstatera det. Så är det, va? Men sen är det på det viset att det är en debatt. Alltså det är ingen tyst. Alltså att Cecilia sitter och håller någonting för sig själv. Utan den debatten är ute. Och jag menar de företrädarna som sitter från de här utskottet. Jag sitter inte i det ansvariga utskottet då, va?
Men de har ju full information om allting. Ja, det tror jag. Vi behöver sprida mer kunskap om det här, för att om man bara pratar att det är frihandel och Sverige är ett frihandelsberoende land, så är det ju, det är ju alla överens om. Men om man fördjupar diskussionen lite mer om vad de här olika delarna, som man har gjort i en del andra länder, så blir det en helt annan debatt. Så det kan väl alla ni hjälpa till med. Eftersom så många av er verkar vara kritiska till det här också, så kan ni väl organisera er. Alltså det kommer ju vara en europeisk aktionsdag 18 april över hela Europa mot detta. Och det kommer vara bland annat i Örebro och i Stockholm och Göteborg. Men det finns många som vill göra något i Göteborg, men det finns inte någon som vill, som har tagit på sig att samordna. Så att det är bara att sätta igång och göra något i så fall. Om ni vill liksom förändra avtalet eller att det ska skrotas på sikt. Men ju mer opinioner, desto bättre blir det ju, om det nu blir ett avtal, om man säger. Så att det är viktigt. Vad ni gör är också viktigt, som jag har gjort här ikväll. Får jag bara avsluta en bit också då? Eller ska vi ha mer frågor? Jag stannar kvar en stund till. Ja, precis. Vi tog på 20:30. Ja, precis. Ja, vi stänger nu. Så det är liksom deadlinen och så här, personal behöver gå hem och så. Jag tror vi ska ta... Ja, precis. Ni får gärna ta broschyrer där. Lars har 10 saker du behöver veta om TTIP. Ta gärna med er och läs på. Och ett temanummer där av Jordens värld. Ja, temanummer. Och ta med de här herrarna ut i foajén och säg det ni har kvar på hjärtat. Medan de absolut inga rör problem sig ut. Och jag vill tacka så mycket för att ni kom båda två. Att det här blev en det engagerad blev bra, publik liksom. Här, måste jag säga. Jag vill också tacka så hjärtligt mycket för att faktiskt bli hitbjuden och diskutera det här. Och sen är det bara att konstatera det som jag sa innan, att det gäller att vi har en debatt och diskussion och lyssna på varandra. Jag är hjärtligt tacksam för att komma hit och är aldrig rädd för att ta en kritisk debatt och diskussion. Det har jag haft många inom fackföreningsrörelsen att tala om. Vi kan bjuda tack, in Olle till framtida. Jag kommer gärna. Säg till. Ja. Tack ska du ha. Bra.